uppe Milton Parkway. Ser du det? Vi Corker Way. Ser du? Ja, du livestreamar nu. Klart jag är. Hör man mig? Ska vi se om ekonomen går nu då. Så var här borta. Man hör mig. Klart man hör dig. Är du bara med ekonomen då, utanför? Mm. Jag ser att det är upp till 7204 och 7231 på ekonomen. Okej. Under 7231 så står det 7246. Jag har ingen aning. På kartan. På kartan. Numret på kartan. Vilket nummer var du på då? Under, vid ekonomen så står det 7231. Ja. Under där så står det 7246. Ja. Där. Du ytterkanten. Vid pilen neråt där. Där sitter jag på en trappa. Ja, någonstans här då också. Okej. Okay. Ja, runt byggnaden. Jag sitter på en trappa och väntar på mitt liv. Ödet ska sluta. Har ju förlorat min taxibil och min andra bil ligger på andra sidan stan, så jag är helt fel. It appears we've knocked into each other. Jag inte, vad fan kan jag inte ringa? Vi kan, just, vi har en polis inne på servern. Nej. Bra. Rolf Bengtsson. Bengtsson. Fint. Nils Hög. Jag ringer han. Nej, för då? Vad då? Ska du ringa han för? Ja, var det han som anklagade dig för? Var det han? Ja, det var han. Men vad i helvete? Jag tror det. Du tror? Ja, ja, men det är ju en helt annan sak än att man vet. Ja, men vad fan, är du nu då? Jag är, oh my fucking god, jag är ut. Du måste ju vara här, jag springer runt. Jag ser inte dig. Nej. Precis runt byggnaden. Ja, jag har springit runt byggnaden nu. Då börjar jag sätta mig. Jag tittar om jag kan se det. Är det där du? Nej, det var den. Nu kör vi. Nej, jag hittar inte dig. Jag har sprungit åt helvete. Men jag sa ju att du skulle vara här vid... Ja, vi var det. 7246. Sju tusen tvåhundra fyrtiosex. Jag var där nere. Jag sprungit. Ja, jag var precis vid hörnet där, satt på en trappa. Okej, sitter du kvar där då? Jag är runt stället, jag sitter inte kvar där, men jag är runt samma ställe. Nu går jag tillbaka till trappan jag satt vid. Jag går till numret i alla fall. Det är i stället, jag vet inte hur man kommer in i byggnaden. Dängner. Man får köpa energidryck av den. Springa lite snabbt.
klättra upp. Nu är jag uppe över taket här. Vart är du nu då? Springer. Är du här? Nej, jag är långt åt helvete, men jag är på väg dit tillbaka. Åh nej. Vad är det nu? Jag hoppar ner. Dog du? Nej. Nej. Jag är skadad. Ja. Har du bandage på dig då? Det har jag. Ja, använd då. Alltså, vi är så nya på det här spelet. Vad en trappa ser du? Fan vad jag vill ha. Nu springer jag till min bil. Nu springer jag till min bil. Jag skiter i vad. Jag skiter i trafik. Jag skiter i allt. Jag vill bara få min jävla bil. Jag är ju på väg nu. Blinka lite. I go back to the hood. Ja, jag har ju sprungit och shotat hit, alltså. Shit vad det här kartan med jobb och springer. Är det en Lambo? Nej, det var det inte. Nu är jag vid trappan. Men nu är inte jag det. Jag väcker ju. Är det du? Ja, jag ser dig där. Jag ser dig där. Jag är vid övergångsstället här. Här. Äntligen. Helt så här. Okej. Vad? Rätt in i stolpen. Den välte. Åh oh, jävlar. Det är så här jag vanligtvis gör i verkligheten. Shit, vad det är. Min skärm är inte klar av den där grafiken. Hey, let's take it easy. Rätt in i stolpen. Åh, vad har ramlat med? My bad. Vad springer vi åt någonstans? Jag vet inte fan sen vi springer. Jag springer till taxistället. Herregud vad det blinkar. Shit. Antagligen får väl jag gå eller så får jag väl fixa min bilhelvete. Aj! Grattis! Jag såg dig. Nu springer du rakt över vägen igen. Vart är jag nu? Okej, det är inte så långt bort från sjukhuset. Men jag ska till Uber istället och det är en bit kvar. Ah, men vad fan. Ska vi gå hit nu? Ja. Nej, vi ska. Vad fan gör du? Dubbelskrig alltså. Alltså ta cykeln. Nej. Hur fan. Den är snodd eller någon. Det gick inte att ta den. Det går inte. No shit.
Oh, jävlar! Holy shit! Ja. Vill ha en till bandage eller? Åh, oh, kör ju över dig igen! Vill du ha bandage eller? Springer som en... Går det bra? Vill du ha bandage? Jag tror du behöver bandage. Jag har bandage. Okej. Okay. Det ser så fint ut. Vad fan, jag använder ju nyss en bandage. Du behöver nog... Nu har jag ingen mer bandage. Nej, det har jag. Vill du ha mer eller? Jag kan ge dig en till. Vänta. Fuck. Ta upp den där jäkeln. Men vad fan? Går det bra? Nej. Så. Ja, det får du göra så. Du ringde efter hjälp, ring polisen eller någonting. Du är full eller något. Ska du ringa polisen? Jag ringer Nils Hög. Nej, du... Då ringer jag Rolf Berg Bengtsson. Ja. Du måste ju på något sätt få någon jävla hjälp. Ja, jag springer till mitt jobb eller vad. Men jag måste ha hjälp! Ja, jag måste ha en ny mobil på något sätt. Jag springer till närmsta ICA och köper mig full med bandage. Jag måste ha en ny mobil på något sätt. Hur vet jag 17? Jag fixar en ny sån där... Ja, vad det kallas. En ny gubbe, tror jag. För att jag inte har någon mobil, det är ju inte jättenice, men... Det är nice på ett sätt, och då slipper man folk ringandes. Det är en fördel, faktiskt. Springa. Var du tog ett vägen? Jag är på sidan av motorvägen på väg till ICA. Okej. För jag behöver ju bandage. Ja. Jag ska köpa en bandage. Han har ont i benjäveln. Måste hämta bilen. På något sätt. Ja, ah, så insåg jag att jag går helt fel håll. Nu har jag gått förbi ICA. Springes kommer jag välta direkt. Kan du åka? Jag ska försöka åka och hämta min... Helvete! Alltså, det här jag måste lämna av pengar vid banken. Det här borta är sjukhuset för fasen. Ja, men ta mig dit! Ja, jag ska... Nej, du har ingen bil. Nej, jag har inget kökort heller. Men vad?
Haffa polisen, då blir du av med dealen direkt. Precis. Och jag hamnar i fängelse också. Jättenice. Jag kommer dö nu snart. Och då kommer jag bli av med min bil, eller mitt körkort och telefon och allting. Åh jävlar, oh shit. Oh my, nej. Fuck. Good luck, jag ramlar ner från den motorvägen rätt ner mot man. Vägen under. Nice. Kommer säkert polisen hämta mig. Helt säkert. Någon är här nu. Och bär mig. Fan vad schysst. Hon är väl hemsiknutt. Jag ska ha hjälp till sjukhuset. Fan, nu är jag död. Nu är jag så död. Jag får hjälp från någon. Hej, det gick ju. Vad fan, Johan springer på rätt. Åh, vad fan vad schysst. Okay. Nej, kör inte över mig. På andra sidan gatan nu. Helvetes! Det är så nära Ica, snälla! Jag vill köpa panda! Jag ska köpa bandage. Nu är jag i sjukhuset, någon bäddar mig dit. De är så jävla, de ger fan ingenting. Den jävla Ica Basic bandage. Ida. Vad sysslar han? What the... Okej. Okay. Jag är skadad. Du kan väl lämna in mig där inne? Ja, tack. Han har ringt polisjäveln, tror jag. Vad gör han med mikro? Alltså. Jag kan fan använda min hosta, vet du. Fett bra idé. Tusen spänn. Fy fan vad dyrt. Jag råkar slå till en nerv. Jag hoppar ut genom fönstret. Fan vad mycket hosta alltså. Du har inte haft vatten. Aj, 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 aj. Oj, här ligger någon till. Ja, du fixar det här, okej? Fortsar jag. Ja, det är jag. Ja. Här ligger det till. Ligg, ja, hejdå. Ja, det är gött. Här ligger det till. Du låg ute i lobbyn. Jag vet. Jag ligger här bara. Och gör inte ett jäkla skit alltså. Och jag vet inte ens hur länge jag ska ligga här. Jag kan klicka på E för att du är klar. Mm, men det laggar. Sådär. Nice. Vad tog du vägen då? Var är du någonstans?
Aj, aj, aj. Så jag är på godo igen. På mina fina ben. Skulle inte ha hoppat ut genom mitt fönster ute vid Satangatan. Nice. Hallå! Jag är på full vägar igen. Du är på utsidan nu eller? Tjena. Hallå. Tjena mitt bena. Fina fiskar på något sätt. Jag får inte frisken. Öga rullstol. Den kan man inte göra någonting med. Jag ska ta en donut, vill du ha en? Har du en donut? Har du en donut? Gå in på emote, sen så väljer du en donut. Men jag har ingen donut. Jo, det är, alla har... Gå in på emotes. F3 och emote. Och sen står det. Sen men... står det prop emote. Prop. Jag har en macka här. Det är så... What the? Ja, nu har du mobil. Ja, men jag har fan inte någon mobil. Jag vet... Men det här är... Det här är ingen riktig mobil, det här Nej, är en vet. Jag märker det. Så, jag står här utanför nu, har ingen bil alls. Skulle vilja hoppas på någon hjälp. Carl Gunnar, snälla, jag gör allt. Jag gör allt möjligt för dig. Vad som hände? Jag har nyss blivit inlagd på sjukhus men kommit ut som strålande blomma. Och så blommar ut som vanligt. Jag och min kompis Sven. Min goda vän Sven. Sven, Svensson, Sven. Vi leker så bra tillsammans. Men jag blev inlagd på sjukhus såklart. Och det kostade mig en förmögenhet. En försäkring och sånt där. Det behöver jag inbetalat. Inom en vecka minst. Och jag behöver köpa en ny telefon. Ingen kredito på det heller. Nej, de var så vänliga, jag vet inte. Jag litar inte så mycket på folk längre nu för tiden. Jag blev hotad. Första kunden jag hade på taxifilman, det var ju... Jag blev ju anfallen av pistol och första kunden jag fick. Första, ja. Ja, jag måste lägga på nu. Men vi hörs. Hej då. Jag ska nog tillbaka till jobbet. Vi går åt helvete vid honom. Det märker jag. Kan man ta den här bilen eller? Nej, såklart inte. Man kan inte sno bilar. Det är gött. Äkta spel. Alltså jag har ju liksom dissat jobbet i typ 3 dygn nu. Jag har varit borta från jobbet i typ 7 dagar. Det är fullt med missade samtal. Ja, du har fått massa taxi samtal. Som en taxi som brinner och skit utanför någons hus. Och så rätt in i en lyktstolpe och sen exploderar bilen. Ja, det fortsätter. Så blir jag påkörd igen och måste in i sjukhus, fy fan. Jag vet inte, hur får man tag i gubbar liksom, hur bär man liksom? Det är ju frågan. Det vet jag inte. Inte vet jag heller. Skriv. Nej, nu. Fråga. Nej, nu vet jag. Vänta. Stopp, nu ska vi testa. Hur gör man? Jag trycker på F1. Vänta lite, jag ska testa en grej. Nej, det går inte. Du är inte död än. Vänta lite nu.
Ska vi se här, en gång till här. Nej, här står det ju. Vadå, vadå? Escort. Civilians and suffered or dead. Okej. Ja, men jag förstår. Nu fattar jag också. Men bara när man är död liksom. Smart. Ja, men då vet vi, om någon är skadad av oss, då kan vi bara bära in i bilen eller något sånt där och åka direkt. Åsbra. Men nu är det jobbet, nu är det nattskift. Nu kan jag ju göra så här NPC-missions också, man behöver inte bara delivera till nej, vanliga gubbar. Nej, det är ju det nice. Nu, F1 var tydligen alla knapparna, det var ganska gött att veta. Nej! Det var jävligt nära det där du. Är vi rätt håll nu? Jag har ingen mer bandage då. Ja, vi springer rakt fram. Vi hoppar ner här. Ja, smart. Men fyll oss här. Nej, slog den ner. Jag måste... Vad fan ska vi? Är det här rått och jävla... Vad fan? Rakt fram här. Det var ett helvete att komma hit. Nu är vi här. Äntligen. Det var på tiden. På 17 springer du nu då? Åh gud, skitnöd. Skitnöd är någon. Varför springer du nu då? Åh, herregud. Vi är precis upp här. Nästan. Åh, nästan. Det är ju fan sant. Kommer du upp? Jag vet inte om det går att hoppa upp där. Åh, rätt in i väggen för att springa. Nice. Jag springer pizzeret. För trappan, det är nog enklare. Det är det som trappor är till för. Vi hoppar och så med nåda. Åh, det är ju... I rätt håll ens. Åh, det är det. Det är skitnära nu. Det är rätt håll. Skitnära nu. Det är ju väl här, precis. Ja, det är ju här. Ja, där är det ju. Äntligen. Vi har sprungit i en bil. Äntligen min bil! Vi har sprungit i en bil. Jag tänker fan inte ta en taxi nu. Eller ska man köra? Nej. Jag vet inte. Jag ska ha min bil, jag ska lägga den i parkering. Är ni kvar här? Nej, det är inte va? Nej, det är inte. Fuck. Aj. Ja. Taxi for the win. Hur får man tag i sin bil är ju frågan. Ja, fortsätt. Jag ska ta min bil också. Oj, jag stängde av bilen. Nu kör jag till och hämtar någon. Gött. Min bil bör ju vara här uppe. Ja, jag min bil är inte kvar dock. Jag ska hämta en... Nej, men jag har parkerat den. Alltså, det är konstigt spel. Om jag har ju, alltså, jag har ju en bil nu. Jag har ju köpt den. Men då bör den ju inte vara borta. Nej, den ligger, eller hur? Ligger någonstans. Ja, men någonstans, då måste den ju vara i garaget. Vilket garage? Ah, alla de här blåa, då kan man bara gå till ett sånt där och hämta ut sin bil. Mm. Jag har snart 18 000. Åh, jävlar! Jag glömde alltid bort, så jag har säkerhetsbälte på, då kan jag inte hoppa ur bil, helvetet. Det jag börjar förstå. Alltså jag har en taxichaufför som kör... You don't have any vehicles in this garage. Ja, men vad fan, vad trevligt. Hahaha.
Ni måste ju driva med mig, jag kan inte köpa en bil efter en bil varje jävla gång. Ja, men då får taxin vara min bil då. Ja, precis. Får vara det. Det är ju liksom en gratis bil. Du tjänar pengar också. Oh yay, oh nej. Fuck. Men vad? Vad händer nu? Jag skrämde livet ur gubbe jäveln. Jag ska skaffa en tatuering. Nu tjänar jag pengar. Jag kör som en dåre. På riktigt. Vi ser. F1. Work. Fitta. Alltså taxi är faktiskt ganska kul när man inte har någon mobil eller. Man kan inte få några samtal. Man kan inte ringa någon. Jag kör som en dåre. Och det är roligt att jag kör en vakt. Jag kör 5 SWATs. Ja, fan, 24. Det är poliser. SWATs är ju fan militär. Mm. Snart framme. Nice. 25 spänn. Nice alltså. E. Dropp. 200... Nej. Jo, jag tjänar 216 cash totalt. Nice. Det var ju nice. En till nu då. Work. Mission. Vad händer om bensin tar slut? Det där är fan inte mitt fel. När precis när den blev grönt, då körde jag. Då blev det rött precis efter det. Det är liksom inga bilar ändå som kör typ. Feeling more stressed, det är bara för att jag kör fort. Jävla helvete. Feeling more stressed kommer hela tiden. Jag vet hur den här taxigrejen funkar nu. Det var faktiskt inte så jättesvårt. Jag kör bara som ett... Nej. Vänta lite nu, är det under? Nej, var det inte. Det var aktiv. Nej! Vad är det? En krocka. Helvetes! Nej, nu kör jag på fel sida av banan. Det var fett kul om det var en polis som skulle jaga mig nu. Ja, jag kör ju för fan på rutt. Jag kör på rutt och på fel sida och... Utan säkerhet. Åh jävlar, jag har ingen säkerhetsbälte på mig. Ja, jag på mig. Nu åker tåget var precis att åka förbi nu. Och jag åkte rakt in i tågskit. Okej. Okay. Här ska vi se. E. Rådkärring. Hur ska man? Den där lilla... $1. Jag gillar det. Det kostar redan $1 bara för att gå in i bilen. Ja, du vet. Det är 10 spänn. 20 spänn. Ja, du ska inte långt heller. Du, den här gubben ska gå långt alltså. Holy shit vad långt den ska gå. Jag kör som en dåre. Herrejävlar. Jag kör järnet med den här. Jag tjänar 1,60 dollar per meter. Jag är uppe till 34 spänn. Men vi snart tankar bilen. Nice. Fan, de stänger ju inte dörren. Det gör ju jag. Nu stäng. Det gör de. För mig. Jag har snart 55 dollar nu. Nice.
inte illa. Det enda som är problemet är att varje dag vi tjänar mer. Och bara skita i det. Ja, exakt. Vad är grejen? Det är ju skitdåligt ju. Det är fan längre att hämta folket där man inte tjänar någonting än att åka och lämna dem, skjutsa dem. De vill ju typ bara på andra sidan hörnet kvarteret och vad får man av det? Ja, $30. Jag har ju snart 80 dollar nu. Han ska långt alltså. Shit, vad långt han ska. Hur långt ska han? Fan. Du, han ska en bit alltså. Ja, undrar bara om bensin räcker hem. Kan man tanka den här bilen? Det har jag aldrig testat. Jävlar, kör den nästan rätt in i en annan bil. Alltså, när man spelar det här så kommer man ju tänka... Fan, måste ni vara så jävla långt upp? The Michael typ bor. Jag har snart 100 dollar, jag har fan tjänat nu. Man får det i cash. Det är ju... Och här kan man fan tanka. Kan vi göra nästa gång. Ska se om det funkar. Alltså det minskar nu i pengar. What the weird. Vet du vad man kan göra? Man kan ju fan bara åka runt i cirklar. Nej, vi får ju minska pengar. Minskar man pengar då? Det minskar pengar när man gör fel. Nice. Nu ska jag tanka den här bilen på något sätt. Vi åker upp. Vi är ju fan bara bort vid stan. Vi kan ju fan åka upp till fan är det, toppen. Nej, vad fan, jag ska ju upp skitlångt ju. Det verkar inte funka, tanken. Nu väl ska jag åka skitlångt då. Jag testar hoppa ut här. Kan man gå in ur staff i chatten? Vänta, ska man tanka på riktigt? Vad är tanklocket på den här bilen då? Det här är tanklocket. Fan, vad fräckt! Det funkar. Det var lite fakt bara. Tanklocket på andra sidan. Nej, men vad fan är det med dig? Nu försvann hela mina pengar. 100%. Nej, jag tjänar 2 spänn alltså. Säg inte, nej, minskar jag pengar nu bara för att jag råkar krocka. Tankefull. Jag tar ju dig dit åtminstone. Du, det var faktiskt nice. Det funkar. Awesome. Hur ser den? Det roliga med RP var är att man kan tanka bilen. Det är nice. Tycker jag. Ja. Det tycker jag är äkta. Oh, jävlar. Helvete. 2500 spänn kanske känner jag nu när jag förlorade typ alla pengar jag hade kört förut. Jag fick också min paycheck. Jag ska köpa bandage. Köpa bandage för 2500 spänn? Nej, vänta nu lite. Hur mycket pengar har jag? Jag måste titta. Slash bank. Jag har 35k. Och då trycker du på T och sen slash bank? Ja. Är du säker?
Ja. Jag kan köpa en toast, jag kan köpa en cola, vattenflaska. Var gick det? Twix. Jag har 20 000. Twix. Snickers. Fy fan. Jag kan ju fan köpa whisky. Bandage. Nu har jag fullt med bandage. Så jag har jävligt mycket av samma skit. Jag dricker en vatten. Staff och rensar. Jag tror man får jättemycket törstgrej av vatten. För det är ju... Ja, så. Jag behöver nog äta. Nej, jag behöver inte än. Jag behöver köpa mat på Ica först. Kan man handla här borta? Så, nu ska vi se här. Nu ska jag hila mig själv med bandage. Jag ska hem i staden igen. Det var aslångt att åka. Ja, jag har förlorat min bil. Jag vet inte. Jag gillar att det står att det här är Ica, men det står 24-7 på... Alltså jag A-stressade, hur får man bort stressen? Gjorde man rök, va? Jag vet inte, dryck, sprit. Nej. Ja, kanske, jag måste testa. Man blir typ lugnare när man är full. Och jag har ju druckit, så jag vet. Jag vet inte om man kan räkna 5% där, att det är ganska starkt ändå. Men det har jag druckit. Vilket har du druckit? Alkohol. Vem har inte gjort det? Nej, men 5% då. Ja, det är ju ganska starkt. Det var tur att jag tankade taxibilen när jag åkte härifrån. Den är halvtom nu. Jag åker ju in i stan. Den är jag inte. Jag har märkt nu, jag tror inte, eller ja, det om man ska göra manuellt med andra spelare så gör man sån där. Ja, men då måste man ha mobil, jag fattar inte hur man får tag i en mobil. Helt seriöst. Ha inte en blek. Skriv i chatten, alla är trevliga, de kommer inte bara, vad fan är det med dig? De vill... Jag skriver. Tack. Vad köper man med en mobil liksom? Skriv bara det. Bättre på att skriva. Precis. Vad fan? På Elton ringer Elton. Ringa Elton utan mobil, din dumma jävel. Köp en ny, men vart ser du då? Logiken. Vart? Exakt. Fuel pump. Purchase jerry can. $100. Jävla. Okej. Okay. Oh. What the fuck? Oh. Köp ny. Nej! Vad i helvete! Vad är det? Fan! Jag hällde ut all bensin på marken och fick betala det. Alltså, vad fan! Hur kan du göra det? Hur? hur? Har han skrivit? Köp ny. Köp ny då.
Men vart? Vem behöver ni? Okej, cool. Men vart? Sven behöver ni. Men käft! Men det nu är det så. Du vågar inte, då måste jag ställa dig till svar. Du klagar hela tiden att du inte, men... Fan! Hur tankar jag min biljävel? E. Där. Och kommer de fråga, nu, där! Sven. E. Fan. Det här var ju billigare än vad det är att köra bensinpriserna i Sverige nu. 100 kronor liter. Fan. Nej, så slår jag mig. Fan. Det är ingen som svarar. Köper ni om en Voi helskotta? Vart? Grabbar, ifall Lost MC tar er, då ge upp på livet. Jag blev rånad av en MC när jag skulle skjutsa han till nej. Ja. Kan jag lägga skiten? Jag vill inte ha den här jävla skiten på mig. Åh, jävlar! Vadå? Vad är jävlar? Tips! Har du en slang med bensin? Eller vet du, den här pumpgrejen du ska sätta in i bilen? Gå inte iväg med den, för då exploderar hela skiten. Taxibilen brinner och är uppsprängd och jag ligger där helt skadad. Nej! Nej. Jo! Var då? Varför håller jag fortfarande kvar i den i handen? Vänta. Nej. Jag kan inte öppna kartan. Klart du inte kan. Jag ligger ut vid bensinstation där man åker ut till motorvägen. Du vet, där vi mot stranden där. Precis där man åker ut. Finns tre. Och då bensin... Motorvägen. Jag kan kolla var. Okej. Bensinstationen är vid motorvägen. Nej, där får du fan lägga alltså. Får du allt jag äger? Du kommer förlora din jävla mobil. Nej, jag är uppe i Shottahejti så jag vet inte fan. Jag åker hit i alla fall. Köp en ny mobil av vart då liksom. Jag fick 2500 spänn igen. Men vad fan, det är inte det. Nej, biltvätten. Det är ett garage. Det är segelbåten. Där är någonting.
jag vet inte fan, man köper mobilen liksom. Hjälp! Men jag vet inte var du är. Jag sa bensinstation längs motorvägen vid stranden där, kommer du inte ihåg? Du har väl åkt där någon gång? Nej. Stranden! Jag kan inte öppna kartan här. Stranden? Vid stranden finns det en bensinstation precis bredvid typ. Det finns en trevägskorsning. Finns en precis vid stranden där. Det är stora stranden. Nu är typ, ja, stora stranden. Det är typ åt inte någon bensinstation. Åt säga nordöst väst, vad är det? Väster. Väst där vid vänster sida av kartan. Det finns bara en bensinstation i väst. 140 sekunder. Ja. Det finns bara en bensinstation i hela den staden. Jag ligger och lider här. Jag har åkt till en enda bensinstationen som finns för hela. Åh, oh, vad ska jag säga? Peter Olofs liv är över. Nej, du kan ju bara åka och... Jag kan inte åka någonstans när jag är skadad. Ja, men du väntar bara de där minuterna så trycker jag på. Minuter, det är för fan 100 sekunder kvar. Det är typ mindre än 2 minuter. Oj, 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 vad jobbigt. Nej, jag skiter i det, jag åker hem igen. Nu är det 2 minuter kvar. Jag åker till ja, bensinstationen där. Tankar. Du skriver i chatten. Ja, men vad fan, vad ska jag göra? Så jag bara ligga och dö. Fan, det måste ju finnas någon jävla fritt alltså. Måste ju finnas någon jävla vett i den här servern. Någon som hjälper mig, det är ju glatt. Men vad fan ska jag veta hur man drar? Jag kunde ju fan inte ens lägga av med den där jävla bensinpump-helvetet. Jo, vi måste gå tillbaka. När jag skulle gå därifrån, då drogs slangen medan jag skulle... Och så sprängdes jävla skiten. Det var för kanske att den drogs. Det är mindre än en minut nu som tills jag dör. Nej, tills du kan respawna. Jag kommer åka dit nu. Jag får åka till stan. Och där var en bensinmack. Nu är det ligger, eller? Vad fan gör de han där? Det är en bensin. Du är på väg precis hit ju. Ja, nu är 10 minuter, 10 sekunder, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Det är jävla mycket trafik här. Jag är död. Tryck bara på respawn. Här är en jävla bil som är uppe ner på. Ja, precis där, Mattias! Ser du mig eller? Nej. Nej, jag är död! Jag är i sjukhuset nu, men jag kan inte göra ett piss. Vänta lite, jag åker till sjukhuset då. Nu. Stanna kvar i sjukhuset så ska jag hämta dig. Fuck off. Jag hämtar dig nu. Inte bensin och ja, kom nu, jag gasar dit fullt. Allt i mitt inventory är borta. Jag vet. Jag har inget körkort, jag har ingenting. Jag åker runt med taxibil utan körkort. Det är inte skul längre. Jo då, vi ska hämta ett körkort. Jag vet inte. Åh, så skitnödig. Kommer att hämta den nu. Jag börjar fatta nu vad spelgrud funkar. What the fuck? Dark web.
är snart framme. Jag kan ju inte ta bort... Nej. Fuck off. Vad är det nu? Jävla en gubbe med... Nice. Vem är här taxi. Nu då? Har du taxi? Ja, tjena. Ja, visst. Ja, jag blev uppsprängd. Jag blev uppsprängd i bensinmacken längs vid stranden. Har förlorat allt. Ja, då kan du ju lägga in det här bruset så bra. Jävlar, de skjuter dig. Jävlar. Men ja. Jag kan inte ens ringa någon heller. Jag sjokade dig iväg med någon sköt där. Hoppas inte någon efter mig nu. Nej, bra. What the fuck. Att vara sjukhuset är inte det bästa kan man säga. Fy fan. Nej, OK tank i alla fall. Den sidan är ju sån slut. Jag har dött 3 gånger. Mm, det är bra. Då får du lön, vet du. Jävla bilar alltså. Jag tror det. Va? Åh, jag har förlorat allt. Mitt liv är katastrof. Fan, inget mer meningslöst liv. Jag blir rånad hela tiden och kommer inte iväg någonstans. Vet inte hur man hanterar livet, så att säga. Bensindunk. Känns som en uppsprängt huvud i huvudvärken. Jag har hamnat i sjukhus 4 gånger den här veckan. Du anklagar mig! Kriker! 100%. 144 spänn. Men du som... körde gratis! Jag har faktiskt bensindunk på mig nu. Fuck, vad gott. Kan man ta en till? Sven! Hjälp mig! Vad är du nu då? Är du på den jävla... på balansen eller? Dö. Är du där uppe eller? På sjukhuset? Jag är i sjukhuset men jag blir skjuten om och om igen här. Ja, då åker ju inte jag dit såklart. Vänta, jag åker upp där. Jag ska bara kolla GPS alltså. Jättebra att vara på ett sjukhus så att man dör hela tiden då. Det var inget ljus på. Vad fan sitter man på det då? Där. Åh, helljus. Nice. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag tappar bort min telefon, mitt ID, alltihop. Jag vill inte ha någon ursäkt. Jag har inte tjänat ett enda spänn på sista dagen. Jag är hungrig, jag har inte ens någonting till förmögenhet. Kommer nu, du får hoppa in i bilen på fort som får över sen. Jag tjänar 2500 spänn. Finns ingen anledning att hota mig längre. Händer? Jag kan ingenting. Kom nu, jag är på sjukhuset nu. Ut på den här nu. Ut. Du. Vad säger du nu? Ut med dig. Jag är utanför. Favoritsiffran är 83.
Hur vet du det? Hur? Jag har ingen mobil eller körkort. Hur vet du din favoritsiffra? 83. Hur vet du din favoritsiffra? Jag drar. $1 tjänat 10 kronor. Mer riktigt sagt. Vad sägs? Vad tokigt. Säg till nu, jag ska hämta dig. Jag har ingen aning om vad du menar och varför håller du han som gissla? Mitt ID, jag har inget ID på mig. Ja, men jag har tappat bort det, jag dog. ID här och ID hit. Ändå jag vet att jag är född 85. Jävlar, skjuter där borta alltså. Fy fan. Ja. Ingenting jag bad om, men tack. Vad är gåvan nu? Det skjuts som 17 där borta. Jag testar en sak, vänta. Jag ska parkera min bil här. Jag mår inte bra alls. Jag har förlorat allt. Förlåt min vän. Nej, det var det inte alls. Garaget där. Ingen vehicle. What the fuck? Okej, får jag åka och köpa då? Vi ska åka till bil där nu är bra plats. Köp bil. Har någon ringt på... Borde vi inte ringa... Finns det ingen... aktivitet på kåren idag? Jävla gott. Fy fan. Jag känner mig lite piggare ändå. Vänta lite nu. Vad i helvete är det här?
Jag åker nog till en annan bilfirma. Åh jävlar! I sjukhuset är en shootout. Det är så här folk som skjuter överallt. Jo, jag märkte det. Min kompis är där ute! Jag vet inte om han är i fara! Jag har känt han hela livet! Åh, vad det glitchar. Glitch. Jaha, det gick inte att köpa någon bil där nu. Vänta. Är det bara för att jag är med i... Åh, vad irriterat. Ja, jag får göra det som jag står här. Jag är med i den här taxibilen fortfarande. Nej. Måste tillbaka till taxihuset här. Där. Jag gör så här. F1, work, ta bort den. Det går ju åt helvete bra här. Vilket går åt helvete? Det är ju shootout av hela skiten här. Jag sitter här och är skiträdd. Vad är det, någonstans i sjukhuset eller? Ja. Holy shit. Är du inne i sjukhuset eller utanför? Jag kommer med taxibilen, vill du hoppa ut? Vill du? Jag är precis närheten nu. Varför? Ja, vill du hoppa in i bilen eller? Jag är här. Vi vill sjukhuset nu. Vänta. Vi fuskar lite och pratar på det här viset. Men, fuck it. Åh. Sven utanför! Käft. Jag ser han! Ja, där. Kom då, där är jag. Hur jävlar du drar ju härifrån fort som fan. Men jag snor bensin av den jävla taxibilen. Nu ska jag köra upp till den här och lämna av den här taxibilen. Vill du ha en bil först eller vill du åka och handla först? Bil. Ingen det. Vill du åka och handla bil? Jag har ingenting, Mattias! Allt är borta! Jag vet inte hur man får tillbaka sin telefon, man måste köpa det! Ja, det vet jag inte heller. Det är därför jag ska åka och testa och handla själv. Men vill du att jag ska lämna av dig på bilfirman? Jag vet inte fan längre. Kul det här, jag tror. Jag är osäker. Peter Olaf är osäker. Jag åker in och lämnar in min taxibil väl. Jag har tjänat massa pengar bara att sitta och åka runt. $28,000 har jag nu. Bra. Låst. Jag vet inte hur man köper en ny telefon. Vi måste ju titta upp. Vi måste söka. Vi skriver i Discord eller något. Vad är det här? Scrapyard. Jag vet inte fan vad jag kör. Jag åkte överallt nu och testat, kollat.
Pawn shop. Vad är det någonstans? Det måste ju vara pawn shop. Vad är det? Vänta, jag ska E. Mm, ja, vi åker dit. Vänta. Mm. Det måste ju vara pawn shop. Ja, det måste det vara. Det är inte som att man går till ICA och köper en mobiltelefon. Eller ID-kort på ICA. Nej, precis. Men nu är det ju vid tjänst, vad som du vet. Jag skiter fullständigt. Det är krig och ingen polis är inne. Och det är ju fan åtminstone den jävla GTA-session nu. Det är faktiskt ganska... Ah! Nej. Helvete, det är blod på motorhuven. Det måste ju vara parshop. Eller, det ser jättekonstigt ut. Ja. Visst, det finns ju inget här. Mält. Vad i helvete? Oh my god. Jag får åka runt och kolla. Vad fan köper man? Och man undrar ju. Vi har ett ställe till vi ska åka till. Vi åker hit. Vänta. Hoppa in i biljäveln. Det där är polisstation. Men... Det finns ett ställe till jag ska gå till. Vi ser om det finns något där. Och vad är det? Ja, jag har satt in i GPS och hoppat in i bilen. Ser du GPSen? Jag har GPSen, jo. Den där måste stänga av i min jävla work-grej. Meter och skit. Man trycker på F1. Ja, det har jag redan gjort nu. Jag brukar använda taxibilen som privatbil just nu. Det här är min bil just nu. Ja. Jag är ju fan en taxichaufför då. Aj, men vad fan! Det här är inte verklighet. Det här är skit. Det här är ju fan normal jävla GTA-session nu. Faktiskt. Vi spelar ju vanligt GTA in i en RP-server. Oh my god. Kjellis ska sätta oss här inne. Jobbcenter. Det måste det ju vara en mobil. Så att man kan köpa en mobiltelefon i det och skit. Här. Här är det. Ja. Vänta, vänta. Men vad fan, nu är vi på undervåningen. Ja, du har kört runt. Vänta. Stopp. Vänta tillbaka. Ja, men det var det jag menade. Men vad fan är du på väg nu då? Aha. Gupp. Nu gör du sväng då. Ursäkta, men jag måste gå och tända lampan. Det kommer in moskitos här. Ja, det här man köper ID-kort. Antagligen. Akta nu. Nu kommer bidra gubben. Men ut med dig. F. Vänta, jag kommer då. Det måste ju vara E-City Service, Identity. Här, ID card. Aj. Så. Driver license. Men mobil kan man inte köpa någonstans. Det var en nödgård utgång man kunde springa in. Ja, då får vi åka till någon annan affär med mobil.
Här var det tydligen en hiss. What the fuck? Men man köper väl fan ingen mobil där? Jag kollar runt. Jag har ingen aning. Det har inte jag heller. Ska man fan, man ska fan jobba som busschaufför. Faktiskt, testa. Kan man gå in här då? Nej, kan man inte heller. Vart? Nej, men... Fan, köper men... Man bil? Vad fan köper man en jävla mobil? Det borde ju finnas någonstans. Jag, det känns som man köper i polisstation. Låt oss vara ärliga. Åh jävlar. Det känns lite ändå. Man köper en mobil för saker. Vi åker dit och kollar. Nu vet vi vad vi köper ID och sånt där. Ja, det var inte så jättesvårt att hitta. Nej. Jag är skitnödig. Jag ska dit. Titta. Ja, IRL. Så dit måste jag göra en dagens skit, eller nattens skit. Jesus, du sa det i live nu. Men de vet ju vart... Titta! Polisen. Så, hoppar jag ut här. Snygg parkering. Jag ska köpa en macka. Här borde man för fan köpa det, tycker man. Nej, inte ett skitbara ID-kort. En bensin! Vänta lite. En macka, ja. Och en kaffe. Ja, bensindunk har jag i alla fall. Ja, oh, så här köper man inte mobil. Oj jävlar, här var det låst. Nej men vad fan ska man köpa sin jävla mobil? Ja, alltså jag orkar fan inte. På riktigt. De säger inte det eller någon. Vad man köper sin mobil eller? Vad är det där? Recycle center. Det är Recycle Center här. Var du någonstans? Uppe, längst upp på kartan. Någon har låst bilen. Ja, jag. Du har låst bilen. Vi kommer inte... Ska vi till M-et då? Jag har ingen jävla aning. Vi går ju till varje jävla ställe och just. Åh oh, nej. Jag tänkte. Ja, det M-et är det väl inte? Det är ju McDonald's. Vi tar... Vad är det för jävla grej då? Vad är det här nu? Bort. Det är lockt. Vänta, jag måste gå och skita. Jag kommer snart. Jag gör det då.
Ja. Ja, Hampus ju är nummer två kanske. Han som kör den här bilen. Den ska vara uppe då. Mattias. Mattias. Vi har varit helt dumma i huvudet. Vadå? Jag tittade upp. Det är det man inte trodde var sant. Vadå? Man köper en jävla mobiltelefon på ICA. Gör man? Vi är dumma i huvudet. Gör man det? Tydligen. Vars fan är Ica? Jag är borta. Ni är här? Ja. Vad gör man? Har du sökt? Alltså. Va? Nej, det finns ingen telefon här. Snälla, vad fan är det här? Nej, det finns bara sprit. Nej. Ja, men varför? Dunk bensin. En cola kanske va? Macka. Men vad fan, och äta säger jag nu. Köper några mackor till. Lite mer vatten. Köper lite vatten på mig nu. Sen två kolor kanske. De ljuger ju, det finns ingen mobil där. Coronaöl. Kaffe, vi köper två kaffe. Så, och sen vatten där. Tre flaskor vatten, eller fyra kanske. En macka till. Två mackor och två vatten. Fyra vatten säger jag nu. Och en dunk bensin. Och massa stress. Finns inga cigaretter. Jo, vape.
Vi tar, vi köper en vape. Måste röka. Jag köper vodka. Jag köper vape, jag ska röka. Kan vi köpa fler vapes? Ja. Typ ut nummer två då, kan vi trycka på nummer två. Ja. Kan man ta bort stressen? Åh! Oh. Åh! Oh. Är det bara... Hur länge kan den här vapen hålla på? Åh, oh, man kan ta bort den där i alla fall. Nu är det någon tuta någon här. Vad ställer du våran taxibil? Nej. Vadå? Det är väl inte våran taxi som blev snodd när den här. Har du glömt att låsa den också? Alltså jag förstår ingenting. Jag röker i din taxibil, okej. Okay. Vart fan? Det kanske, jag vet, nej. Jag tar bort stressen nu. Skönt. Sådär. Kanske, man kanske går till sin lägenhet och hämtar telefonen. Jag har redan testat och kollat. Finns det inte. Då är det väl M då? Nej. Auto care mechanic. Nu äter jag här. Sådär. Jag äter klart. Tattoo shop. Tattoo är väl tatuering? Ja. Ah! Vad är här då? Busteport. Jag har kollat, men det har en ställe kvar och det är denna. Vart? Vart? Jag kan inte sätta någon depå. Ta bort din. Vänta. Så. Så. Den är det sista stället. Vad fan ska vi... Men det där är ju för fan en fiskeställe. Vad annars? Hey, just... Vad är det här då? Är det här? Diamond Casino. Kanske inne i där, inne i kasinot. Vad fan köper man mobil? Ja, det är det som är frågan. Det är ingen som svarar det i chatten. Kör till en fisk istället och se vad som vad man köper. Oj helvete! Hur mycket pengar jag har nu? Jag har 90 000. Oj. Jag fick det av någon gissla i sjukhus. Cash. Jag har noll i cash. Bank är det ju. Slash bank. 29 000. 90 000 kan jag få köpa en sportfil för fan. Det här känns fan inte som ett ställe att köpa en mobil. jag måste se. Vad fan? Ska man åka? Ja. Tjena du. Ja, det var fan två av er. Herregud. Hallå? Hej. Tjena, tjena. Försöker ni få tag på telefon eller? Ja, jag har letat runt hela stället. Hela stan utan att hitta en enda. Vi har köpt ID-kort och sånt där vid City Centrum. Ja, oh, nice. Alltså, vill ni inte att jag ska show er? Det ligger nära Sandy där uppe. Är det den där recycle-grejen? Ja, det är typ... jag tror det är YouTube eller någonting. Det är någon typ orange affär. Uff. Oh, fan. Är det den här med kläder och grejer? Ja. Oh. Och gärna om du är schysst. Ja, jag har inget bättre för mig just nu så. Vi lämnar vår taxibil här alltså. Ja, det kan du vilja. Kan hämta det sen om du vill. Ja. Det enda problemet är att jag vet när man requestar en bil. Måste man ha den i en garage? Ja, för att hämta ut den måste den vara i garaget. Peter. Bra gjort. Mm.
Tack så himla mycket för att du skjutsar. Åh, verkligen. Ja, det är lugnt. Det är lugnt alltså. Ja, och det här är våran första dag i den här staden alltså. Ah, gött. Så vi vet inte så jättemycket vad som hände. Första veckan, hon tror. Min, idag är min första dag i alla fall. Jag träffade Peter för några timmar sedan. Ah, gött. Jag var här i en vecka. Mm. Fast då varit inne i karantän, så jag har inte varit ute så himla mycket. Ja, jag förstår. Ja, jag första gången jag är ute här på landsvägarna. Jag heter Sven i alla fall. Ja, gött. Ja, jag heter Bob. Mitt namn är Peter Olaf. Ja, det var ju bra att veta att han heter Bob i alla fall. Oh, shit. Konstigt att en telefonist-service ska vara ända här uppe. Ja, jag vet. Det är jobbigt alltså. Logiskt att det ska vara i stan. Jag vet. Vi får fan prata med staten om det. Det här var ju weird ställe alltså. Ja, jag vet. Jag för mig, jag tror det fanns en sån här ikon här där nere också i stan. Tack som tusan för sjösen i alla fall. Ja, ja, exakt. Vill han skjuts tillbaks? Åh, gärna. Ja, gärna. Det kommer nog vara fast. Ja, annars kommer nog inte tillbaks. Fan, en telefon. Och nu har jag köpt min första Samsung. Nice. Ja, men tack så mycket. Eller ja, inte min första Samsung, det är nog min andra telefon om den här tiden. Jag förlorade den. Jag var ju och tankade min bil, så den här slangpumpen gick ju inte bort från min hand. Så när jag backade så sprängdes hela skiten. Ja, jag kollade lite längre in på GPSen här, det finns till och med den i stan, så jag behöver inte köra upp hela vägen hit. Det var det, jag nog var de att jag såg ner medan jag sökte, tittade runt, så såg jag en skiftnyckel nere vid typ, där nere vid båtarna. Jo. Ja, ja. Syn för mig antar jag. Tusen tack alltså. Tack så mycket. Ja. Det är lugnt alltså. Köpte en Apple Watch också. Ah, nice. Du Peter, jag ska visa dig en rolig grej sen. Får man röka vape i din bil eller? Vad sa du? Får man röka vape i din bil? Ja, det är lugnt. Jag brukar inte göra det själv, men om du är ner i fönstret så... Vad skulle du visa mig? Vad skulle du visa mig, Sven? Ja, jag ska visa dig en grej sen. Är du, hur rolig är din ekonomi här? Vad sa du? Nej, jag frågade Sven om hans ekonomi var dålig, det han skulle visa här. Eller om han skulle visa hans vape-sugan. Ah! Holy shit! Aj! Helsicka du. Ah, min nacke! Fan också! Nylackerad. Fan. Jag tror att jag hade bilbälte på mig i alla fall. Ja, det är alltid bra. Har du någon ränta försäkring på bilen då? Ja, jag har pengar, jag kan laga den.
Ja, det är bra. Jag har köpt 2 stycken Volvos, men ändå har de försvunnit. Varför har jag glömt att parkera dem? Ja, du kan ställa om ett garage. Finns ett nära typ, vid sjukhuset här vid torget. Garage är lite... Jag känner mig lite stressad, jag såg lite suddigt. Ja. Jag kan ge dig vapen sen. Åh, oh, nej. Jag har redan köpt vapen. Okay. Kan du jobba ut här så jag kan köra till en bensinstation? Ja, visst. Tack så jättemycket. Tack så mycket för skjutsen. Och nu riker den också. Ja, ni får vi kanske ses någon annan gång. Ja, ta det lugnt nu, kör försiktigt. Ja, detsamma. Åh, fy helvete. Fan, vad trevlig han var. Astrevlig. Han... Åh, gud vad skönt det är om att ha en telefon nu. Du, jag ska visa dig nu en rolig grej. Nu ska vi se när det funkar. Vad? Ja, men detta, vi ska hitta här nu. In med inventoriet, nu jävlar, nu ska vi ha party alltså. Akta dig! Vad fan? Alltså, vad fan? Luktar du smällare? Det gick åt helvete, vänta, jag ska väl sätta den här istället. Jävlar vad är det med bron, jag visste inte att det var en bro där. Jag sätter den här istället. Akta nu. 5, 4, 3, 2, 1. Fan vad dåliga de är. Vad är det här för någonting då? Men user. Mm, man kan ju fan placera på objektet. Okej. Okay. Kunde jag få en wave? Mm, ja, visst. Den kom inte närmare då. Närmare. Tack. Så. Du fick båda 2. Kan du ge mig en? Vad sa du? Kan du ge mig en av dem? Jag råkar ge båda 2. Fan. Det går rent åt helvete här. Vet du vad man gör? Vänta. Jag har massa grejer. Jag har durk och grejer nu. Måste bara ändra. Jag har en tårta till. Vänta, jag sätter den till här. Ja. Ta ut den. Sätt den på golvet. Ja, men vad fan, varför ligger du på golvet? Jag kan ta upp det. Jag kan inte ta upp skiten. Där, så. Tack. Vad är det här? Vad är det här? Ja, lägg ut den. Vad är det här? Ah, jävlar! Vad fan har jag köpt? Jag ser ingen effekt. Ja, man måste titta upp. Jag kan inte titta hela vägen upp. Fan vad dåligt. Det var skitdålig. Jag har en Fitbit här. Jag vet inte vad fan den används till. Jag har en klocka. Jaha, den. Jag har en lockpick nu. Jag har någon grej som jag kan sätta runt armen. Men jag måste hitta en bil nu. Vad hittar jag en bil bara här i Shotaraiti? Nej, vi kan inte ta den bilen där. Vi måste hitta en tom. Jag ser om jag klarar det. Det är ganska svårt. Vi är ganska... Ja, inte stå nära, men... Jag tror jag satsar på att springa till taxi istället. Vad är taxin då? Uppe där vi... Fy fan! Torget! Det var faktiskt ganska kul att fatta att man ska gå till Riksdagsnyckeln. Oj, jag måste wapa annars. Jag är stressad. Och jag är också jävligt stressad. Oj jävlar, den ska jag inte ha mött. Wape i 2.
den vapen är ganska check alltså. Man trycker fler gånger. Har du klätt av det nu eller vad? Kanske ska jag vill ändra lite kläder. Har du ändrat kläderna? Nej. Det är så här första börja kläder. De kommer ju tro att du är ny. Men det är ju dock. Ja, det är vi ju. Det är väl trevligare om man ser att du har ändå kanske någon klädstil som jag har. Jag har en skjorta som det står Peter på. Hur fan har du löst det nu då? Peter och Olaf! Så äta också. Ta en macka på 5. Då vet man vad man köper ID och körkort och mobil nu. Ja, precis. Det tog ett jäkla tag alltså innan man hittade det alltså. Ja, Björn försöker ju igenom hela jävla stan. Dracka slut på Nocco. Gott. Akta bilen. Jag välter ner, man. Yeah, you got that thing? Vad fan springer du någonstans då? Jag ska springa jämt trottoarerna för att komma vidare. Vänta! Mm. Kan inte vi bara... Nej, det är ganska långt dit. Jag vet inte, vi är ju när vi... Alltså vi är typ... Nästan lika långt till, vi är i mitten mellan den här Luxury Motorsport affären där man kan köpa bilar. Oh, och taxi Uber-grejen. Mm. Frågan om man ska till bilaffären. Det blir den är enklare att komma. Det är väl lämpligt att köpa bil. Ja. Den här gången, då ska jag fan parkera den. I en parkeringsruta. Ja. Jag vet inte om det hjälper. Det känns jättelurt. Ja, jag vet nog hur man ska göra. Jag ska köpa en bil. Okej, så vi ska dit, sen svänga där, sen kommer vi fram. Kan vi inte bara ta bussen dit? Jag måste ta ett samtal. Det går inte att komma in. Vad är det? Oj, vad fan hände där då? Gud. Jaha. Jaha, okej, jag då. Jädrar, jag var irriterande och håller på att springa runt som två idioter. Du ska svänga högre. Vi ska ett kvarter till. Ett kvarter. Vänta, vad är det här? Ja, det är ju parkeringshus. Jaha. Det är där man tar ut den. Jag förstår inte. Man lägger den på en parkeringsruta, sen går man dit och sen så savear man den där. Och sen kan man gå till en parkering när som helst och var som helst. Jag tror det är samma parkering man la in den. Det känns jättekonstigt. Det är ju verklighet, men... Det blir fuckat om man ska... Måste man ju spåna vid last location hela tiden typ när man ska lämna Jorna. Ska vi se vad vi ska svänga. Jag måste öppna kartan hela tiden. Man brukar ju ha en minimap men den kan man inte enabla när man går. Man måste vara en bil och ha den.
Man har inte en karta på sig hela tiden. Annars. Öppnar jag fel då. Vi ska... Och sen är det bara helt rakt på. Ja. Snarare helt rakt på nu för att komma till bil eller vad fan. Ja, det är bra idé. Jag ska köpa en billig jävel. Jag ska köpa min Volvo. Jag har tre Volvos. Tre Volvos. Tre Volvo 240. Jag vill gärna köpa en A-traktor. Ja, 50 jeppa-traktor. Vänta, det var 18 000. Jag har ju 25. Du köper en jeppa. Jag ska köpa fan en jeppa. Det är ju mer Peter Olofs grej att ha en Volvo. Jag tycker Sven Nilssons favoritbil ska vara typ... En jeppa-traktor. Fan är det? Negatraktor. Oh my god. Jag ska se här nu om jag kan köpa den här på traktorn. Ja, vad mycket bilar var i vägen. Vilken var det nu? Vänta. Innan du switchar, jag måste köpa den här bilen. Den kostar ju as. Okej, men vilken var det? Vad var Epa-traktorn någonstans då? Jag ska kolla. Epa-traktorn, den är på upp, längst upp. Nej, det var ju kommer inte ihåg. Det är sport där. Nej, inte Sanders eller vad fan det heter. Jag är säker. Vänta. Låt mig fixa. Ja, gärna. Fixa. Nej, det var inte där. Vänta. Va? Så. Åh nej. Så. Jag tror att den ska vara på muscular. Jag känner av att jag var där senast. Det var på andra. Åh, jag fick 2500 spänn igen. Det ska stå Epa bara. Ja. Men minns rätt. Go back kan man ju göra för fan. Sport Classic. Här kan den ju fan inte vara. Nej, där. Den var jättebillig. Eller ja, billig och billig. 18 000. Motorcyklar. Där bör den ju vara typ. Epa. Det är ju en slags motorcykel trots allt. Eller mopedbil. Mm. Ratbike för fan vad dåligt. Svensk, fan, köpa en EPA-A-traktor, alltså. Vad fränt. Du ska köpa en EPA. Ja. Här, EPA 18 000. Ja, den jävla den ska jag köpa, alltså. Köp. Åh, fy fan, vad nice! Jävlar vad hes du har. Oj, ashes. Jag är ju förkyld alltså. Nu ska jag till en parkeringshus. Vi åker tillsammans. Det här är ju typ en parkeringshus. Det är ju en sån här bil. Nej, man ska till sånt där, du vet, garageikon. Ja. Den här blåa där. Ser du där borta? Vi åker till en sån. Mm. Fan, har jag tre stycken såna här Volvos. Ja, men vad fan. Jävlar, på springer. Men stör, för fan. Men va fan, redan för av nu åkte jag också krocka in. Redan, har ju inte ens kört de här bilarna. Mm,
Då ska vi se vad jävla paket. Undrar om man ska jobba som polis nästa gång. Fan vad jobbigt. Vad stressigt. Vi ska hitta en jävla paket. Vi ska ta... Skulle du våga ens att köra som polis? Nej. Jag tror jag håller mig till taxi. Jag är inte utbildad för polis. Nu kör vi. Jag vet inte så hur man ska hantera jävlar. Folk. Jävlar! Åh jävlar! Vi kör fel! Nej, jävlar, jag voltar med betraktaren. Vi kör helt fel! Nej, jag kör runt här. Kom nu. Vadå? Runt? Jag välter ju runt med hela skit. Åh, herrejävlar. Åh, oh, shit. Åh, oh, jävlar, jag kan inte styra alltså. Herrejävlar. Åh, oh, shit. Jag vet inte vad du menar med runt. Men nej, okay. Jag ska gå dit nu. A-traktor på motorvägen. Jag vet inte vart du är. Motorvägen. Jag bara åker till något jävla garage och bara parkerar. Man vill ju typ... Finns det ett garage nära taxistället? Ja, du dit. Eller hur? Du tänker exakt som ja, jag. Jag ska se... Jag står mitt i vägen nu. Det finns... Nej. Nej, jo, det är typ närmast vid Ica där. Det var, vi tar Ica då. Vi kör till Ica. Ja. Jävla A-traktor. Den är redan trasig. Där uppe är det där guldikonen, den där pengarikonen. Oh my god, den är redan trasig i bilen. Men va fan, då får du laga den. Det finns ju lagstation precis på vägen. Jag har två gånger. Förstör den mer. Jag gärna hinna dit innan den bilen går sönder. Nu körde jag fel. Fuck it. Rundpall. Oh jävlar helvete. Holy fucking hell. Ja, jag är upp och ner på. Godnatt. Sådär. Nej. Nej, här upp och ner. Ja, nu får du. Ja, men vaff. Ni får ju hämta mig. Jag vet inte, vart är du? Hur i helvete ska jag komma ut här då? Du ska den och sen... Vart är du? Mitt motorvägen med min epatraktorn. Testa så här, gasa och sen så rör du. Det går inte. Den är upp och ner på. Jag vet inte vart på motorvägen du är. Jag kan se, kolla nu, jag kan säga numret. 8028. Motorvägen där. Under den vägen där. Jag kom. Nice! Oh my god. Måste jag skada min bil bara för att få upp det. Jag vet inte om det kommer fucka upp. Då måste jag köpa en ny bil tydligen. Fan, jag går ju miste åt pengar. 18 000 åt helvete. Ja, men grina mer. Oj, asjobbig att köra alltså. De var väldigt med en aslet. Kolla nu den. Den är ju inte upp och ner. Vad fan, krockar den in? Inte nu längre, men den är drasig. Man kan inte köra längre. Jo, nu gick det. Nu kör vi. Jag måste göra en rundpall här. Gör en epatraktor på motorvägen. Den är inte till för att vara i motorvägen. Den har ju den där symbolen där bakom för en anledning. Det där är ju en 15 års bil när man är 15 år. Oh, jävlar, välter vänner med nästan igen. Nej, du tar det lugnt nu. Du, stanna upp. Följ med mig. Ja, kom då. Vad är det du? Ja, där be. Alltså, den är ju helt totalt. Du går, asså, ja. Min bil. Den är helt jävla fajn. Vi åker till verkstaden med. Nej, det går inte. Vi åker till... jävlar! Det går inte att svänga. Varför köpte du den igen?
kul att välta med den. Jävlar vad jag hittar, den är ju fan trimmad den jävla. Det går ju fan i sjätte ut. Jag har bara upp till den där parkeringen där uppe. Jag ska, och jävla bilar i vägen. Den lagas nog automatiskt när du spånar in den. Jävlar, du drog dig förbi mig. Jag kan inte svänga så fort. Den välter. Ja, men då får du bromsa in. Ja. Åh, herregud. Kan jag säga bara. Vänta. Där är det ju någon pil. Mm-hmm. Den har jag aldrig sett för. Parkera. Sådär. Parkerad. Men, oh my god, så enkelt var det. Jag har aldrig sett den här pilen. Du gick inte ut den också, den är helt ren nu tror jag. Ut. En epa. Och där, ja. Nej, den är trasig, jag måste laga den på något sätt. Fuck. Måste till en... Eller... Ja, men vad fan? Oj då. Jag råkade. Ja, den är helt paj. Den är helt paj. Ja, vänta. Press shiften E to push the vehicle. Vänta. Vänta. Shiften E. Vad i helvete? Vänta, jag hoppar in i bilen. In. Putta på. Det går inte. Gör du bil? Jag måste hoppa, jag måste bak. Vad fan gör du? Vad fan? Alltså jag måste backa tillbaka. Vad fan? Vad sysslar du med? Men, vad gör jag? Vad gör min gubbe? Vad gör han? Nej! Vad gör du för någonting? Skift och E. Nej, det går inte längre. Nu, paj. Ja, det får stå här. Nice! Vill du inte spåna om den? Nej, åt den. Den är ju ute. Nice. Ja du, ta ut din bil så puttar vi in skiten. Ska jag ta min bil? Ja, så puttar du in skiten. Hoppa in. Ja. Vi ska putta in skiten så jag kan ta in det i garaget. Men ska jag... ska köpa en ny bil, jag vill bara ha en A-traktor. Epa. Det var roligt. Sven är as-hes idag. Alltså jag ger upp. Fan, din jappa är helt kört. Ja, du är för fan fast här. Varför går det inte? Det går ju putta den va? Vänta, jag måste testa putta min. Nu. Jag behövde bara... Vänta, skift du E. Vad gör jag för något? Fuck. Jag måste in med den här i... Jag måste köpa mer vapes. Så där, nu är den inne igen. Vi måste åka och köpa en annan bil, alltså. Fuck it, alltså. Vill du ha skjuts dit? Ja, gärna. Hur ska jag... wapa? Alltså den vapen håller ju ganska länge den vapen vet. Ja ja. Men jag köper ett alltså på riktigt. I just bought a pair of gaming glasses. Köper ett par mackor, vatten. Vatten vad vi dricker. Bandage. En Twix. Corona öl. Ja, vad fan? Vad måste jag ha? Köp vatten alltså, jag får inte köra annars. Åh jävlar. Nej. Ska du sparka ner hela jävla stället eller vad gör du? Hela jävla läskskiten. Åh nej. Vad i helvete? Vad fan jag gjorde? Alltså jag klickade inte ens på någonting.
Vad fan gör min gubbe? Den är helt buggad. Åh nej, fan. Vad fan, inte plats med grejerna längre. Vänta lite. Känner jag ska så snart nys, alltså. Qué puta que miras. Ja. Det är en vatten jag har kvar. Man köper mer vatten. Ja, tre. Ja, det är mer. Jag kan använda det. Bandage. Ja, oh, fuck. Vad smart jag är. Jag köper till så. Jag har fan 16 000 fortfarande. Åh, herregud. Nå, en macka kvar. Köper två sådana. Nu har jag tillräckligt. Oh. Jaha, vad fan sitter du där och... Fyllo. Ah, jag ska inte in i bilen. Jo, jag får någonting. Oh, sitt på bältet för han kör som en dåre. Akta, oj! Nu åker vi och fixar en ny bil. Jag ska köpa en riktig jävla bil alltså. Vilka pengar. Åh oh, jävlar. Det var ju min fina bil. Det är inte mitt fel att han ska fucking precis in när jag hanterar att jag stör. Dumma jävlar. 16 000 har jag. Åh jävlar! Nej! Vad var i helvet? Jag måste åka för ett lag nu med den här bilen. Det är ju ingen som är inne och lagar bilen. Men jag tror det finns en automatisk lagning istället också i den där. För man kan ju gå... Även om ni inte är några så här, doktorer som jobbar, då kan man ju fan gå till doktorstället ändå. Yep. Jävlar, han åkte i full fart. Ja, kan man säga. Det där var en online-spelare. Mm. Det är ganska kul om man inte ser eller online-spelarna. Det är riktigt alltså. Det är kul. Det känns, det är ju verklighet. Ja. Kör first person också, det blir så här ännu verklighet, fast svårare typ. Jag vet inte exakt hur jag ska parkera. Skit i det, nu ska jag upp ut. Ja men vad fan? Jag ska byta bil, alltså något jävla bra alltså. Du, välj någon jävla bil till mig alltså, bara något randoms. Men Lars en bil. Välj något random. Men ska jag välja bil till dig? Någonting med 16 000. 16 000? Ja, jag har 16 000. Det är min budget. Just det, jag ska se. 16. Vad är det här som? Åh oh, jävlar, helvete. Den där ser ju för jävla ut. En sportklassik kanske. Ja, oh, priset lite. Nej, det där är ju fan, det här är så här GTA-bilar. Man vill ju ha så här svenska bilar. Alltså så här med märkesbilar. Nej, där också GTA. Vad fan? Compacts.
BNV. 120 000 jävlar. Ja, det... Den kan man ju glömma. Ja, det kan man glömma. Aha. 18 950 ja. Bista Combat. Den har jag inte. Då får vi ju jobba lite till då. Nu är det skjutningar ute igen. Helvete. Det här är ju fula bilar. Det här är GTA-bilar. Här, vi tar här igen. Mm. Det är som BMW för 1,5. Det är... Vänta. Finns det inte någon som kostar prick? Här finns det en för 15 000. Den här såg ju för jävla ut också. Finns det inte så jävla många bilar? Vad fan har de inte lagt in? Här är min Volvo. 20 000. 20 000, ja, men jag har ju inte så mycket. Vilka hade jag nu då? Nej. Vad sa jag? 18 000 sa jag. Jag hade 16 000 hade jag. 16? Mm. Det blir ju ännu värre. Här har vi för en 12 000. Och så det här är så här fula jävla GTA-bil. Ja, jag får för fan ta skiten. Fanns det någon annan eller är det bara det som finns? Men vänta. Det, alltså, de kan inte vara, mena allvar att det här är de enda som finns. Vans. Här måste det finnas något. Här är EPA-grejen. Mm. Den är för 18 000. Mm. Tjena. Tjena. God dag. Köpa bil eller? Ja, jag ska välja en bil till min polare här. Ja, nice. Finns inte så himla många svenska bilar här ändå. Nej. Nej, det är inte så mycket nu. Ah, fan. Peter, går det bra eller? Nej, tyvärr. Vänta. Du vet, på kategorin sedans finns det massa olika. Om alltså? Ni inte... Ja, på sedans finns det massa olika. Ja, jag har tittat där, men de är så dyra. Ja, vi har max 16 papp alltså. Ja. Just nu. Ja. Men vad sa han? Den här är någonting för dig. Det här är 14K. Ja, den tar vi direkt. Alltså, skitsamma. Vänta, vänta. Jag fick fan 18 nu. Nu kör den här. Jag tror den där passar dig perfekt. Nej, vi har köpt den. Oj, då. Nu ska vi åka och lämna in den då. Vi åker upp till Ica upp igen. Jag åker upp dit. Det var bästa platsen. 50 000, ja. Jag åker upp dit, vi ses där. Jag har typ hälften råd med den. Jag är på 80. Men jag har min Volvo, jag är en Volvo-person, så jag håller mig till den. Jag åker upp här ändå. Det gick jävligt, du, vet du hastigheten på den? Det går långsammare än EPA-traktor. Vänta, jag var uppe med min polare, Sven, och körde. Och han krockade in med sin EPA, min Volvo. Så den pajade på en smäll. Så jag fick skjutsa han med in. Det är så jävla underbart. Ja, jag själv. Vad är ditt nummer? Ja, fast jag vet inte hur man går in. Annonser, eller? Vad snackar man nu? Ja, givetvis. Stående bilar alltså. Jo, här fanns någon då.
se här om man kan typ dyrka på iten. Så vart la du in? Ja. Ja. Fuck. Ja. Det var första gången. Men jag ska köpa det mer. Finns ett plus här. Klicka på den, eller hur? Nu vet jag hur det funkar. Där, plus. Ja, där. Där, ja. Bob. Save. Så, nu har jag dig här. Ja, det beror på om någon av du är inne. Alltså, har du Bobs nu alltså? Yes. Ja. Ja, självklart. Du får ha det så himla bra. Åt SPTs telefonnummer så jag kan inte ringa. Peter Olaf. Telefonnummer har jag inte. Så jag kan inte ringa. Jag hade dig också. Ja. Men kan man göra det så långt ifrån? ja, jag kan inte... Ska jag säga mitt telefonnummer då? Nej, du, jag säger mitt istället så ringer du mig. Jag vet inte om man får upp det på något sätt. Vänta. Ja. Vänta lite. Ska bara få upp skiten. Där är telefonen. Ja, det är ju 14. Vänta, varför kan inte jag bara... Där, kontakt, adda, så. Phone number, okej. Okay. 14. Ja. Ja. 64. Vad sa du? 64. 64. Ja, 55. 55. 92. 92. 85. 85. Ja, och sen ring mig så jag får ditt. Ska vi se. Sven, min bästa kompis. Eller bästis. Vi är ju fan. I rollen så är vi jättenära vänner. Så. Nu har jag det. Ring mig då så har det. Ja, sena. Hallå! Hallå, det är jag, Peter Olaf. Hur är läget för dig? Det är jävligt dåligt, jag behöver skjuts tillbaka. Men vad i helvete? Vart är du nu då? Jo, jag är uppe i Ica där igen. Som jag lämnar mig. Är du uppe? Ja. Ja, men när jag kommer till dig så kör vi till taxichaufförstället. Ja, det är, jag behöver jobba med pengar. Jag har ju noll spänn. Jag behöver knulla för mer pengar. Men visst, jag kommer till dig så småningom. Hejdå. Hejdå, ha det gött. Hej. Helvete. Fan, måste jag skjutsa den jävla måljåpen? Du hade väl en bil där än? Jo, men den är ju drasig den ena. Men vad fan? Har du gjort sönder den igen? Sen har vi pajat sina bilar. Alltså vad fan? Vad är det för jävla magiska fingrar du står ut med? Jag trycker ut bilnyckeln med fingret. Fan vad hemskt om Peter Olof blev stoppad av polisen. Ja. Du har ju körkort nu så det är ju väldigt... Hur lägger man till kontakter då? Vänta, jag måste skriva manuellt.
Nu är jag här. Vart är du? Hallå? Jag står på plats. Vart? Ja, bredvid. Jag skulle alldeles strax. 18. 4. 2. Vart? Jag är vid parkeringen. Ja, 2 sekunder. Så banknumret vet ju inte jag ditt. Vi ska lägga till det sen. Vi ska se om du är inne då. Jag skrev in rätt nummer nu. Nej, tydligen inte. Fuck. Vänta. 18, 34 och 2. Jag testar en grej. Hör nu, fisk. Helvete. Svar. Hallå Peter Olof. Hallå Peter Olof. Vad skrattar du? Vad är det med dig? Du sa fel namn. Vad fan är det? Vad är det för person som ringer mig på ett fult jävla sätt som detta? Jag går till väl parkeringen. Vad i helvete är du? Jag vet inte vart du är. Jag är på väg. Shut the fuck up. Nu har jag parkeringen nu. Där uppe. Vad fan är du då? Ja, vad i hel... Vad har hänt med dina... Vad har hänt med dig? Jävla smutsig blod. Du får ta din bil. Ja, min bil ligger inne nu. Du är så jävla vad fan gör du med din kropp? Du, din då, du är ändå blodigare. As, segbilen alltså. Den var snyggare. Den är helt blå ju. Vi kör rätt håll, ja. Jag kör som en dåre. Jävlar. Men vad i helvete gör du? Vad fan är det du håller på med? Sven, du kan inte köra så här dåligt. Det är inte bra för ekonomin, trots sig. Tänk om snuten tar oss. Jag vill inte hamna där igen på autistiska individuella muntliga sammanbrottssamhället igen. Ja, nu ska jag äntligen jobba nattskiften, what the fuck. Nu har vi inte jobbat på länge, men jävlar, nu så har man länge. Helvetes. Man öppnar den här jävla taxiskiten också. F1 work meter. Så, oh, jävlar, nej, fuck. Start om. Vänta. Work, NPC mission. Åt jag en jävla macka ju utan anledning. Nej, vi kör. Jag ska åka och tjäna lite pengar. Tjäna lite pengar. Har vi typ samma kund, eller? Nej. Min är borta vid centrum. Jag har inga bilbälte på mig. Fuck off, jag står inte. Oh, yeah. Jag är inte i trafik när jag jobbar. Hej! Men det var ju precis jag skulle hit. Aj. Nu är det repor på min lack här. Fan! Sven, han kör som en jävla dåre. Han är stressad. Han wipar lite i... Åh, jävlar! Krockar. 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 Oh.
Han bara, vad fan? Jävla idiotbilar överallt. Vad fet bil av vägen. Jag körde fel så jag behövde vända om och så råkade jag köpa fel sida vägen och krockade in rakt till helvete. Och hade inget säkerhetsbälte på mig, körde mot rutt 5 gånger. Jag har kört mot rutt hela tiden. Jag är fan imponerad att ingen jävla slut har tagit oss än. Vänta, jag måste fan se om det är någon snut som jobbar nu. Det är inte någon inne. Nej, det är bara taxichaufför. Alla, det är fan 4 stycken som är taxichaufför. Ingen jävla bra service på den här servern. Det är det enklaste jobbet, det var därför. Jag vet inte om jag vågar köra på någon. Hoppa in. Vänta, ska jag skjutsa Simeon? Jag ska skjutsa Simeon. Vad är det? Vad är det? Ibland åkte jag fel. Jag ska skjutsa Simeon. Okej, vem är det? Är det någon annan spelare? Han från storyn. Med Franklin, han som jobbar med Franklin. Oh fan. Det är ju han ju. Ska skjutsa han till hans butik. Hans bilfilma. Jävlar vad jag ser suddigt. Jag vet inte vad det är. Mår jag dåligt? Nej, min bil är ju kass. Fuck. Igen. Nej. Jag får komma få stopp på vägen. Jag krockar ju 6 gånger innan jag kom fram. Alltså, I feel sorry for you if your car breaks in the middle of nowhere. Då måste du gå hela vägen till din bil. Det är rätt bit. Men jag är dålig. Jag känner mig inte frisk eller. Åh jävla. Blir en jävla livestream att titta på din. Ja, den är 2 timmar och 24 minuter. Ja, men är du fortfarande live? Ja. Fitta, nu körde jag fel. Det är en som kollar och Nej. Ta inte bort mina pengar nu. Jag ska skjutsa dig. Men... vet du hur länge ska det vara rött där då? 190 tror jag kommer få för det. Krocka inte. 300! Åh jävlar. Alla kommer till sjukhuset. Jag åker till sjukhuset. Alla till sjukhuset, varför det? Alla säger alla till sjukhuset, Elton. Vem är det? Det är väl någonting som händer. Ja, jag måste ju lämna den här gubbjäveln först. Kommer till dit sen. Jag kommer dit. Eller jag åker dit. Okej. Jag ska dit sen. Snart jag kommer få stopp med den här bilen. Du kan säga att Sven har fått lite problem med den bilen för han kommer snabbt. Kan fan inte. Eller jo, det kan han. Sven ligger lite i trafik. Men han kommer troligtvis om 14 timmar. Helvetes! Vi har världens sämsta RP, alltså. Den är inte så bra upplagd. Jag gillar att det är bara fucking taxichaufförer inne på den här servern. Nu ska jag tillbaka, alltså. Ah, nej. Skojar du? Vad menar du? Min bil håller på att gå sönder. Min med. Den är snart paj. Nej, vad fan kör jag nu? Den ryker. Min ryker inåt helvete.
Han glömde stänga dörren. Nu ska jag tillbaka då. Nu ska jag till sjukhuset då. Nej, jag måste hem med bilen. Det var fan inte, det var nära faktiskt. Det var inte alls. Jag ska tillbaka nu. Är du på sjukhuset nu eller? Alla till sjukhuset. Jag mår bättre nu! Vad jävlar? Oja, oja. Jag ser inget blod på mig. Ursäkta alla, jag hostar ju så jävla. Jag mår toppen. Sven mår inte så bra. Det är bara för er som ni ser. Men vad var saken? Evela. Känner mig du. Någon jäkla som skriver. Kolla Twitter. Börja. Vet jag inte exakt vart det ligger, men det får pinga. Jag tror jag måste åka tillbaka och hämta ut en ny taxibil. Jag går och lämnar tillbaka bara taxibil. Innan jag åker till sjukhuset. Är du på väg till sjukhuset eller? Det är inte så långt bort härifrån. Jävlar! Åh! Ska jag alla till sjukhuset eller? Oh nej, fuck it. Vänta, jag måste hoppa ut bilen igen. Och hoppa in i en bil. Vad? Hoppar du ut eller vadå? Ja, nej, jag råkar glömma den där jävla GPS-skiten. Oj, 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 oj! Vad händer? Hur är det? Hur är det? Så, rakt... Rakt på kanten av bilen och huvudet. Vad fan? Nej, han är död! Hur gör vi nu? Aj, vad? Nej! Vad? Nej! Nej! Vad gör jag nu? Nej, Vad händer? Det är svårt att mäta när den är så jävla stor. Aj, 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 aj! Fan!
Ja, vad händer här då? Va? Vad händer här då? Nej, ingenting. Någon! Jag chillade med en snubbe här, men jag vet inte fan vad han tog vägen. Jag körde någon som heter Peter Olof. 19 meter eller 19 millimeter, ja, för fan välja. Killar till bergen precis, men han kommer nog tillbaks. Okej, men han... Han ringde mig, han var inte så bra antagligen. Jaha. konstigt, för det satte sig två lost MC-killar i hans bil. Bandasera. Ja, jag får ringa andra ändå och testa då. Jag jobbar du som taxichaufför? Ja, I guess. Mm, får jag det. Jag förstår inte. Jag kör, men det är folk som kör in i mig. Jag är inte så himla bra på att köra heller. Jag måste bara ta ett samtal, vänta. Ja, hallå! Var tog du vägen? Sven! Jag är precis utanför polisstation ute vid... vad fan är det här? Det är motorvägen vid tågränsen. Tågränsen, nedanför kloakerna. Ja, okej. Det är en jävla... Säg inte att du har glömt bort hur man kommer hit. Nej, det är inte det. Det är en stort jädra grej som har precis teleporterat sig mitt inne. Vad fan är detta? Är det du som... Ser du detta också, eller? Ja, jag ser detta också. Jag har inte rökt på. Jag har inte tagit sprutor, tror jag inte. Vänta, jag såg mitt i vägen. Vänta. Alla kör rakt in i skiten. Kom in nu, jag måste till Sven, han måste ha en hjälp. Jag tror jag kan fixa detta, chilla. Ja, vi... Okej, det är tydligen en sandstorm. Ja, Vet du vad som hände? Vad? Mitt i hela jävla... Vad heter det? Det kom en jädra grej rätt in i sjukhuset alltså. Vad? Åh, herre jävlar. Nej, det kom De sa att det var en hacker. Ja, det har varit en hacker. What the fuck alltså. Det är därför jag blev skjuten. Åh, shit. Den är nerstängd. Ja. Åh, shit. Åh, herregud, vad kul. Åh, det var nog det bästa streamen jag haft på länge, alltså. Åh. Ja. Jag började med två idioter som inte hade någon aning om vad som hände, liksom. Två idioter som är bästa kompisar fast jobbar på taxi. Åh. Såg du tiden med Ruben, del 4? Det är lördag idag, eller var igår. Har du inte sett tiden med Ruben del 4? Jag har inte sett den. Jag ska gå in på den servern och kolla vad som händer. Ja. Nu börjar man krascha hela programmet, alltihop. Jag håller på att ladda in. Nu ska vi se. Nej, men jag laddar in. Och mitt namn är Peter Olof. Peter Olof. Och det här är min kompis Sven Nilsson. Hör du mig rappa, familjen är stolt. Topp 2. Och jag höll i en kolt. Trekastar på game med bolt. De rappar och stock de aldrig har hållt. Jag var fastad i Valsta. Nu är jag i svitt. Jag straffar en kappa. Många år tror jag behövde avlasta. Fucking it. Men det kan så... Åh, fy fan, vad kul. Jag måste ju till samma plats jag var. Last location. Oh.
märket i alla fall borta så. Oh. Fan, min taxibil har blivit spånad. Måste jag springa hela jävla vägen till parkeringen. Min bil också. Alltså, jag tror man, det spelar ingen roll vilken parkering. Oh, nu ringer någon. Lena. Hej Sven! Det är du, jag, Peter Olaf. Jag vill bara säga det att jag vet inte varför du ringer mig. Nej, okej. Jag undrar vad du gör. Vad är du någonstans? Jag är vid en väg. Vid en väg? Okej. Okay. Jag är vid ett hus på en trottoar vid en väg. Och ja. Ja. Trottoarväg. Men då vet jag vad du är. Okej. Ja, hej. Han var retard. Vad fan var det? Jag måste ju fan kunna så på min bil. Denna. Det är paket överallt. Denna. Det är fan säckar med sopor och allting på vägarna. Vad fan är det? Eller? Det var bara what the fuck. Ja. What the fuck. Men det är fixat nu. Så det är what the fuck. What the fuck. Oj jävlar, what the fuck. Ja, men du får det så gött. Ja, det är som vadå? Hej. Vadå, vem? Hej. Nej, men det var någon annan spelare, vet du. Var det någon som ringde nu? Nej, det har ju precis utanför och undrar vad fan, vad som hände liksom. Så tappar jag ut alltså. Jag tappar in. Det är någonting som, aha, det var fontän. Jag trodde det var någonting som rök. Så. Här måste jag väl kunna få tag på min bil. Tjena grabbar. Kan inte, måste, det kan inte bara vara. Va? Jag heter Sven. Fan. Ja, tjena Sven. Tjena. Vad heter du Sven? Ja, jag heter Rolf. Ja, gött. Nice. Ja, det är nice. Ja. Vet du vad som händer? Ska jag säga, eller? Ska jag säga en till grej som är nice? Du. Ja. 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 Berätta det du skulle säga nu. Nej, det var så, vet du vad som hände förut? Vad menar du? Jag vet inte vad du menar. Här vid sjukhuset så var det någon jädra stor bomb som kom och kraschade hela huset. Ja, men jag tror det var Putin som hade tänkt bomba, men det blev fel där. Ja. Det blev någonting fel där. Ja, det var ju inte så lyckat i alla fall. Hela huset var ju som en mos. Ja, kan man ju säga. Men det var ju inte så lyckat i alla fall för att Putin blev ju... Ja, han blev ju headshot av Sverige. Ja, precis. Han försvann där. Mm. Ja, men nu ska jag hämta en kompis som vi... Så... Ja, jag hämtar en kompis ja. Du. Men far det så gött alltså. Yes, ring mig baby. Jag menar, hejdå. Hej. Jag är precis vid sjukhuset nere vid 8037. Det är vid en parkering precis där. 8037. Om du ser 8038, det är på en stor blå sjukhusikon. Ja, där går jag. Går dit. Ja, jag är precis där vid trottoaren vid Elgin Avenue. Jag ska bara gå och skita. Jag mår skit illa i magen. Det blir nog diarré för jag känner verkligen att det blir... Okej. Oh my god, vad jävla kampen. Alltså någonstans. Jävla parkeringar. Blå vi lager.
fick jag. Ja, där igen. Åh jävlar. Åh. Fuck. Typ skita. Jag ska tillbaka, jag kommer tillbaka. Jag ska vänta med vatten.
så att de måste ducka alltså. Eller? Åh jävlar. What the fuck. Jaha. Nice. Ja. Ah. Jag tänkte att det ändrar, men det glädjer. Jag vet inte vad som hände. Nej, vi tar med det samma. Vad gör Peter och Blaffar? Teleportera oss hit. Jag köper lite grejer. Passa på. Varför inte ha på sig den? Kan vi testa? Ja. Ja, tjena. Hallå. Peter. Hallå. Tjena, tjena. Hej, Sven. Vi har teleporterat oss till en hit. Jag märkte det. Men jag har ingen bil. Nej, inte jag heller. Den är parkerad vid... Shutta Haiti. Literally, du köpte en bil. Ja. Du köpte en bil. Nu är den borta. Det finns inget bättre än det här spelet. Alltså. Jag älskar det här spelet. Men hallå! Jävla fet bil alltså! Helvete. Snygg! Snygg! Men jag är mer åt den klassiska vägen. Jag förstår. Jag är mer vanlig. Jag är kanske tråkig när jag säger så, men... Jag, fint, jag tar det, initiativ från folk, det och det är ganska bra. Lite. Pratar inte med dig, Sven. Ja, jag kan prata med kommunen. Kan de fixa lite mer nyare Volvo-modeller? Ja, jag skulle behöva skjuts till min parkering där jag har min bil. Ja, jag kan fixa. Jag har inget för mig. Okej, ska jag hämta upp Sven sen, om du bara kan... Nej, jag löser det själv. Ja, ja. Ja, tack alltså. Jag ska sätta ut. Ja, det är gött. Min parkering är här uppe. Här uppe, min parkering. Om min parkering är där uppe. Ja, hon ser du kom GPS. En riktigt fet bil. En Ferrari. Ja, jag ser. Oj.
Oj, oj, oj. Här är min parkering här. Ja. Ja, här. Tack. Tackar, tackar. Ja, det gör vi. Tjena, tjena. Hallå, hallå Sven, hallå. Nu får du hämta mig också. Ja, du är väl där nere. Det är svårt att prata i telefonen som man kör. Ja. Ja, men jag kommer att hämta dig. Ja, gör bra idé. Jag står på samma plats. Ja, är då. Ja. Nej, jag har inte kanske. Jag står vid en jävla parkering här borta bara som du vet. Jag står vid nummer... Ja, den där 8034. Vart var du nu? 8.34. Det är det va? Nej, 8.38. 8.38, vad fan? Jag är 8.38. Du sa ju 34. Jag sa fel. Du sa fel? Ja. Full. Jag har druckit en sprit precis. Jag dricker min cola nu förresten. Ja, nu kommer han med sin jävla fördel. Jaha. Jaha, jaha. Nej, du vill bara spara den. Varför sparar du den här? Man vet aldrig. Ja, nu får du hämta min där uppe då. Hoppa in. Ja, det hamnar ju precis här. Är den vid taxistället? Mm. Nej, vi blir kickade. Nej, då är den väl inte vid garaget. Mm. Eller blir den automatiskt? Om du har lagt in den, då blir den väl automatiskt i garaget? Ja, där borta ja. Den är uppe där uppe igen. Du får åka upp igen. Jag vill inte sätta den här nere istället. Alltså jag vill ha den nära taxistället. Ja, men du var ju närmast där uppe. Ja, fast ännu närmare taxistället. I så fall får vi byta jobb. Mm. Alltså jag vet inte om jag vill vara taxichaufför. Det är liksom skittråkigt ändå. Det är inga riktiga spelare som man har typ. Plus och del så är det ju typ... Men jag vet inte vad som... Delivery är ju typ roligare, känns det. Att leverera saker.
här. Och göra mina grejer. Hade jag fan inga bilbälte på mig hela vägen. Jag ska hämta mina två bilar här förresten. Hämta min E-traktor. Den går ju inte. Den är helt sund. Den blir fan trasig. Fuck. Den är trasig igen. Ja, det gick ju bra. Jag kan inte röra den nu. Fuck. Alltså jag... Jag måste tvätta min bil. Jag måste bli av med den här bösiga bilen. Jag måste tvätta min Volvo. Kan vi backa nu? Bra, backa. Fuck. Men vad i helvete? Ska, vänta, ska jag putta på den? Det går inte. Vänta, jag kommer. Jag puttar på den. Vänta. Jag vill väldigt gärna att du puttar på fan andra hållet. Jag skits. Nej, du får inte, du, nej, gå ut, gå ut. Du får inte sitta i den medan jag gör. Men jag ska ju backas. Ja, nu får jag, nu går det inte. Du kan inte köra den dock. Kan man köra den nu? Vänta, jag måste bara se. Ja. In med skiten. Ha din vanliga bil va. Åh, jag ska det. Oh, jävlar. Alltid på nära att bli påkörd hela tiden. Nu ska vi nu då. Jo, jo. Men... Nej, men fan. Helvete. Fuck. Vi ska ner till den där parkeringen där nere vid centrala torget. Ja, oh, den där 80-80. Det känns skönare att ha den vid mitten av stan ändå. 80-80, ja. För på torget så kan man ju bara spåna in när som helst. Om man fuckar upp. Du menar 80-38? Jag tror jag ska köpa ett par bilar så jag har åtminstone som reserv om jag råkar tappa bort. Hur mycket pengar har jag? Vänta. T/bank. Jag har inga bilar. Jag har 90 000. Åker du ner till torget, eller där vid parkeringen, med den där stora blåa cirkeln med sjukhusikonen? Ja. Oh. Även om du kom polisen också. Fuck! Aj, aj, aj. Tjena! Hallå där! Du tycker inte den där såg lite trasig ut, eller? Jo, lite. Tror du det är okej att köra runt med en sådär? Hur sa? Hur så? Hela din bakruta var sönder i? Ja, jag råkade spacka in i lykta förut. Ja, ja. Ja, men då så får jag nu och fixa det då. Ja, jag får lösa det. Ja. Ja, tack. Ja, det, ja. Fan! Blev du rädd? Nej, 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 nej. Jag visste vad jag gjorde för fel. Vad gjorde du för fel? Jag körde med trasigt bak vad heter det? Hallå? Vad heter det? Ja, jag är ju tappat. Jag ser du. Vad är det för märke? Rutan på baksidan. Bakrutan. Den var på paj. Inte det här en känd bil från... vad fan är det? Miami?
Jag har sett dem därifrån ifrån filmer och sånt där. Eller något liknande i vägar. Men det var en snygg kärra. Jag är mer åt den här klassiska formen av bilar. Inte så modern satsning. Gamla japanska sportbilar och de här lite finare. Trevligt. Ja, jag ser det. Sven, kom in och kom hit och säg hej till den här killen. Tjena. Tjena, det är jag igen. Ja. Jag ser det. Vill ni ha skjuts någonstans? Alltså... Ja, gärna. Jag skulle gärna vilja upp till en... att köpa grejer igen för... ja. Jag ska nog köpa en bil. Någonting. Man ser detta fina taket. Stjärnor. Jag har en Volvo fast jag skulle vilja testa att köpa något nytt. Vi ska köpa så mycket bilar. Peter. Men jag måste ju ha till reserv ifall om jag tappar bort en av mina Volvos. Men jag köpte min jävla EPA. Du är den där EPA:n, ja. Den är ju trasig totalt alltså. Jag kan inte röra den. Dörren, den var jättekonstig. Ja, men det är såna här klassiga fina dörrar. Okej, okay, så man öppnar den på fel... Oj. Den var ju... Den var vacker! Det var inte konstigt ut, men alltså man blir van. Det är faktiskt fint. Det var lite fakt. Det är som... Det här ser jättekonstigt ut. Kör man runt så här liksom. Men det är som... vad heter det? Vad heter de här? Jag vet inte vad de kallas. Sportcars. Alltså... Motorsportbilar. Räsebilar, såna här Lambos och sånt där som öppnas via taket. Ja, såna där dörrar. Så här är ganska fint. Du kan hoppa in faktiskt, den har mer sätten där bak. Ja, jag hoppar på andra sidan. Jo. Konsolpen är där. Ja du. Kolla på i taket och det är fint du. Det är fint. Oj. Du har ju verkligen kostymiserat den, måste säga. Ja, nu. Ja, jag blir precis... Har du trimmat den här bilen? Det får man nog kanske inte säga framför konstapeln här, men... Ja, men vad skulle vi? Ja, jag ska till bilfilman och köpa en bil. Och jag ska till släppa av... Jag ska till den här... Ska släppa av det vid bilfirman då, eller ska jag...? Ja, Luxury Motorsport. Precis vid, du vet, Simeons gamla ställe. Mhm. Det tog jag. Och Sven vill till någon skiftnyckel igen. Ja, skiftnyckeln, ja. Så men ta Peter först, så är det lugnt. Råkade glömma säkerhetsbältet. Ja. Den satt jag på mig direkt när polisen var där. Ja. Ja. Jag råkar köra ut. Ja men tack så mycket. Än en gång. Ja, du får köra försiktigt. Så Sven, var snäll mot han nu. Ja, det ska jag. Jo. Ja. Du hämtar mig sen, Peter. Kanske. Okay, ja. Ja, jag ska kolla snabbt på GPSen, var det nere i stan. Ja, det var lite längre ner tydligen. Ja, längre ner. Ja, jag hittade den. Grymt. Ja. Känner du till stan nu, eller? Vad sa du? Känner du till stan? Ja. Här var han där. Ja, hur länge har du spelat? Eller kör på i dem, kan vi säga. Jo. jag kan faktiskt kolla det. Oj. Ja, jag är det någon annan gång. Ja, jag är det. Men tack så mycket. Jo.
se här. Det är en sån anime bil så jag orkar inte. Du och fan alltså. Jag köper. Jag köper jättemycket dyrkan alltså. Fan. Herregud vad han säger. Han är asschysst den grabben alltså. Han är jätte... Jag har lagt till han på kontakt. Oh, fan. Jag la ju till han på kontakt. Du får ge mig hans nummer. För Bob. Nej men Bob. Gav han inte dig numret? Nej, nej, men du kan ge mig. Vilken macka jag gör överallt. Ska man köpa mer än hammare eller? Nej. Nu har jag gjort några stycken lockpick också. Fan! Nej! Vad är det nu? Du köpte en med bilen ändå. Vilken bil? Ja, men vad i helvete! Jag skulle köpa Volkswagen! Kommer folk tro att det är värsta anime-fan? Nej! Fan! Nu ska jag sno den här bilen och se om det går. Och det här var ju inte bra. Hur mycket pengar jag har. Kan man sälja bil, helvete? Ettes. Oj jävlar. Nej, vänta, hur mycket pengar? Slash. Nej, ja, det är ju gå åt helvete här kan man säga. Vad gör jag? Oj jävlar, jag gick sönder. Alltså, jag är inte så jävla duktig på alltså. Det jävla gärna vi vill. Fan, nu förlorar jag pengar. Jag måste köra, fixa ett nytt jobb. Vänta lite nu, nu fattar jag hur det här funkar. Nej, det gör jag inte alls. Fuck. Vänta, nu är det backen öppen. Ja nu. Du! Helvete. Ja. Jag har snott... Jag köpte ju fel bil! Jag har snott en bil nu. Vad är det här för bil? Peter! Men det är såna här fula jävla GTA-bilar på riktigt alltså. Peter, jag har snott en bil. Har du snott det? Mm. Det är inte bra. Nej, det är inte så bra, för då kommer polisen. Bilstöld, vet du. Jag köpte ju fel bil. En jävla anime-bil. Jävlar. Jag är precis utanför ambulansen. Jävla smart. Åh jävla. Kommer folk tro att jag är värsta jävla anime-fan? Du har den här bilen i frän, kan man säga. Men om man kan ändra färg och skit och... Fan, det är ju någonstans. Helvete! Se vad du kör, dåre! Ska vi se vad GPS är nu? Vad är det någonstans?
inte åker dit upp. Åh jävlar. Åh. Alltså jag är så jävla krockig hela tiden. Den här bilen är jävligt frän alltså. Och vet du hur mycket lockpick jag har förstört alltså. Fan. Åh jävlar. Åh. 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 Jag drar förbi polisen i typ 200. Eller 100 menar jag. Du, fanns det poliser inne idag? Tält. Hur säljer man en bil? Jag vet hur man säljer bilen. Dock. Tror jag. Jag har sett det på YouTube alltså. Sven har sett det på YouTube. Den är inte min. Jag har ju snott den. Tjena. Jag har snott den här bilen. Oj helvete Sven. Vill du se på min jävla enemy? Alltså, fy fan vad jag ångrar att jag köpte den. Jag skulle köpa en Volkswagen för 65. Men nu har jag 28. Nu har jag inte råd med Volkswagen. Vet du vad jag köpte för bil? Ingen aning. Jo, den här jäveln. Det är brud på sidan. Oh my god. Vad fan? Oh my god. Oh my god, fick du svar hur man sålde den eller? Nej. Då åker man här tillbaka till filmen. Oh my god. Jag tror jag vet vad säljer skiten. Jag tror. Jag tror man åker tillbaka till bilfilmen. Nej, jag tror inte det. Jo, för det finns på baksidan finns det att åka in och kan man ändra bilen tror jag. Eller så åker man till automekanik. Vi åker dit och testar. Och jag tog du vägen. Mekaniko. Jag tog du vägen. Vänta, jag måste bara testa här först. Jag har snott den här bilen dock. Jag måste köpa mer lockplick, kände jag. Jag tyckte slösa typ 5 lockplick. Nej, där var det ingenting. Vad är den där lilla, där inne? Jag måste åka dit ner igen. Ska du med eller? Jag åkte in med min bil här. I köpfilman. Helvete. Vad händer med den sen då? Ska se här. Financial vehicle. Total down. Down payment. Min. Holy shit. Vänta. Fuck. Jag vet inte vad jag ska sälja här. Nej, vi kollar det. Jag måste köpa lite lockpicks bara. Alltså, jag sitter här och kör en jävla anime-bil. Peter Olof ska inte ha en anime-bil. Det är inte hans image. Jag åker och snor lite en bil då med mig då. Alltså, fan vad pin. Om jag åker förbi någon spelare nu bara, nice bil, säger de. Helvete. Fan. Jaha, vart ska jag nu? Nu åker till det där M-et. Okay. Jävlar vad det låter. Den låter skön. Vilken åker? Jag gillar bilen, men jag vill typ ta bort den här jävla
Jag åkte det där M-et. Ja, ska du åka dit? Jag åker dit. Okej. Och jävlar, har ingen säkerhetsbälte. Alltså, det enda som är meningen med säkerhetsbältet är om man råkar krocka för hårt och så flyger man inte ut genom fönstret. Det här är fan roligare än GTA Online. Jag ser ju det. Ja. Fan, GTA 6 kommer ut. Då kommer det vara ännu roligare med 5M. Eller 6M tror jag det kommer heta då. Du, jag har hittat mitt bankkortnummer. Tror du heter 5M? Jag har hittat mitt bankkortnummer. Ja. Awesome. Helvete. Jag skickar lite med sms till dig. Kan du lägga in det? Jag ska se först. Kan man... Här är min bankkortsnummer. Bankkortsnummer? Ja, du kan lägga in det i mitt kontakt. What's up? Jag har inte fått ett piss där. Peter Olaf. Jag har inte fått ett jack shit. Har inte fått någonting? Nej. Okej, kommer kanske. Skicka till mig då. Jag vet inte. Vänta. Jag måste ändra min bil. Men det går ju inte. Hur gör man någonting i den här jävla skiten? Specialnummer jag har. Räcker den fyra sista med den här bankkortsnumret eller? 34 har jag. Tydligen. Du testar skicka en krona till mig bara för skojs skull. Jag vet inte hur man gör. Ja, men alltså ID är ju 34. Slash? Nej, bara ID. ID är bara 34. Du går in på din bank och så trycker du på den här... Nej, slash. Slash. Vadå, bank? Vänta. F1, eller vadå? Nej, alltså det är ett kortnummer. Och det är 34. Jag tror det räcker. Ja, för... Vet du vad jag pratar om? Gå in på Swedbank på appen. Jaha. Gå in på Swedbank. Ser du din bank hur mycket pengar du har där? Ja. Tryck på den. Då kopierar du banknumret. Så skickar du till mig. Men varför det? Och så kan jag skicka en krona och testa det funkar. Eller så säger du hela numfan. Det är aslänge, men det är bättre att skicka. Transfer money. Vad okej. Du behöver mitt då, dock. Jag måste lägga in ditt nummer här. Jag har inget bankkort, jag måste ha ditt bank. Account, men det är så jävla långt. Ja, men tryck bara en gång på din bank och skicka numret. Ja, så. Och sen trycker du Ctrl C sen, eller V sen, i chatten. Inte där uppe med i telefonmeddelande. Skicka till mig. Men jag skickar via dig då. Nej, inte ringa, helvete. Men jag skickar det på Gmail då. Gör det? Nej, men det går ju inte. Nej, ett sms. Men sms går ju inte, WhatsApp, det är ju helt fuckat. Contact name. Sven. Sven. Jag vet inte, fan. Det finns ju ingen här. Twitter då. Fick du detta? Ja, nu fick jag det. Men vad fan, jag klickade in där, men jag får nu får jag. Fick du så? Ska jag kopiera den där? Ja, det kopierar vi det numret, ja, jag skickar det. Ja, jag vet inte hur man kopierar. Man drar med husen. Eller nej, vi drar inte. Vänta. Man får kopiera skiten. Skriva av skiten. Kör 20 papp nu alltså.
Men du skickar din nummer till mig, ditt egna. Man trycker bara på banken så hon, sen gör man bara kontroll så så skriver jag upp det så skickar typ så det ja. Nej, ah, det är mitt. Jo, det där är ditt. Bra. U S Q. Hur mycket pengar har du? 20 000. B. Va? 20 000. 20 000. Jag förstår inte, hur fan säljer man sin jävla fula äckliga anime-bil? Krypto, vad är det här? 1, 9... Nej, 1... 2... 9... Jag har liksom ingen fucking... 6... 9... 5... Ja, jag har ingen aning om vad jag säljer den här jävla bilskrothögen. 2... Så, nu ska jag skriva in det här jävla rummet. Så går vi in på ditt här kontakterna. Kontakter. Där. Ändra. Bankkort nummer. US. Nej. US 09. Oh, nej, det var inte stora bokstäver alltihopa. Det var liksom stora och svåra. Fuck. På chatten och så ska vi se här. Ja, Kåre var litet. Okej. Okay. Vänta, vilket var litet med Kåre? Vänta lite. Ska vi se. Jag är inne i din bil. Ja, 1, 2, 9, 0, 6, 0, 9, 5, 5, 9, 2. Jag säger det. Vad är din bil? Ja, jag märkte det. Nu ska jag skicka pengar till dig, jag ska testa. Där. Där. Olof. Liket där. Okej, okay, jag testar skriva här då. U. Är det bara 30, 92 eller? Typ 100 spänn. Fick du något? Ja, om jag fick något? Ja. Vad ska jag säga? När du ser på invoices. Nej, då... Jag vet inte. Annonser. Tydligen, helvete. Tydligen inte. Fan, ska man skriva in det här jävla numret? What the satan ska jag? Det känns jättelurt att skriva, alltså så här, kopiera någons account-grej. Nummer, hela skiten. New tweet. What the fuck? Jag tror att jag testar vad jag skickar till mig själv då. 100 spänn plus. What the fuck? Vilka 100 spänn bara plus där? Vad är det för... Vänta, va? Ja, tydligen måste man ha hela jävla numret för att kunna... What the fuck? Okej, okay. Går vi in på ditt konto igen då. Där. Ctrl A. Ctrl C. Så, nu ska jag testa skicket. Helvete! Då så skickar jag där. Och så skickar jag där. Och där. Och 100 kronor. Och skickat dig. Nu måste du få det. Nu fick jag pengar. Ja. Nu fick jag pengar. 100 kronor. Nu gick det. Vet du vad jag gjorde? Nej. Man kopierade hela jävla numret. Man kunde lägga in det på konto så tryckte man på redigera. Det är en bugg där. Sen kopierade man bara in det. Fan bra, det gick då. Testar jag nu grej då. 4. Jag vill säga så här då. Så. Jag
Klockan är ju fan ett på natten, jag tror ingen spelar ju nu bara för att det är så jävla sent. Ja, tack för allt hjälp, du fick lite pengar. Ja. jag vill se här. Så nu har 20 000 exakt. Nu ska vi till och köpa lite lockpick. Lockpick, åh jävla. Klockan är bara två på en lördag kväll. Söndag är det klock. Åh jävlar! Fuck! Helvete. Går det inte bra eller? Nej. Jag måste äta. Det måste jag med. Jag kan inte gå ut bilen för då pajar den. Det kan jag. Ja, men om jag går ut så dödar jag den. Jag ska testa att gå ut nu då. Ja, då dödar jag den. Kan man gå in på den då? Gå och köra igen. Åh fan. Kan han göra på den här serven? Gött. Nu ska jag köpa skit. Åh nej. Jag kan inte köpa något i mitten. Kom nu. Köp massa lockpicks. Här igen. Tusen sådana. Vad är det här? Jag ska köpa lockpicks. Lägg ihop dem också. 7 stycken, 8, 9, 10. Du har massa pengar så det är nog lugnt. Kan man sälja den här skiten här också eller? Går det? Nej. Jag ger dig klockskiten, så. Jag hade ju redan en. Köp en radio för fan. Men ta den. Ta klockhelvetet. Jag behöver. Du sitter på på frekvens. Köp en radio, du kör frekvens typ 196 typ. Det var inte godkänt. Och då kör vi 25 då. Det är väl godkänt. Här, kryptostick. Hur startar man en den? 25. Ta kod 25. Ska vi bara gå in på knapparna och se vilken man tryckte. I vändknapparna. Hur vet man? Fuck. Fajvän. Vad fan lägger du ner för? Rött. Nu ska vi se här vilken knapp det är för radio. Talk over radio, den knappen. Oh fan. Kan man inte trycka på B? Nej, kan man inte. Den är det. Okej, okay, då testar den då. Är du inne på den koden då? Vänta. Men vad fan? Ja, det gick nu. Vad gör du och dansar runt som en jävla klant? Du, är du inne eller? Måste jag trycka in den här? Nej. Jag orkar inte. Måste jag trycka in båda två då? Fuck off.
Tjena, tjena. Jag vill inte. Hörde du mig eller? Typ. Alltså var det. Men har du lagt in koden? Jag har inte lagt in ett skit, för jag vill inte vara inne på... Vänta, man kan twerka. Vänta. Vad för i helvete? Titta på det här. Come on. Oj, fuck. Arslehål. Titta. Dö. Sluta twerka. Nu. Genast. Helvete. Ska jag stå bakom dig eller ser det fel ut då? Shared emo- vänta, hugg. Här, kom. Vänta, vänta, vänta. Vänta, jag måste cancel emo. Så. Hugg. Kom in. Okej, okay, L. Okej, okay, accept to hug och ha L. Jaha, gjorde man då? Ja, men Y. What the ah! What the ah! What the fuck? Det där var det fulaste kram jag någonsin har sett. Vänta. Bästa igen. Det var det sjukaste jag har sett. Eller? Ja, sluta. Så. Så. Nu måste du klicka på någonting. Jag fattar inte. Du måste trycka också på L. L? Ja. Nej, vi då. Jag gick inte. What the fuck? Du gick inte plötsligt. Helvete! Du gick inte så jättebra där. Nej, jag märker det. Åh, jävla... Vad fan jävla blommor? What the fisk? Du går in i den här radion nu. Radion. Nu. Jaha, jag behöver inte trycka in M-et alltså. Fuck, vad bra. Fuck, vad bra. Vad grymt. Det där gillar jag. Shit, underbart alltså. Underbart. Det finns jättemycket. Titta här. Vadå? Helvete. Ja. Fanns inga bilar att sno alltså. Men den min bil här. Jag tror inte den där bil. Aj. Jag tror den där bilen är ganska trasig nu. Ja, oh, fuck. Helvete. Åh, jävlar. Vad gör du? Alltså, vad gör vi? Jävlar. Jag måste se om någon är innan simmar. Nu kommer ju fucking bli bannad. Åh, jävlar! Nej, fuck. Nu går vi med Swebank. Helvete. Ja, nu ska vi lägga in min bank idag. Min bankkort. Käften, alltså. Titta. Det är bara du och jag och sen en polis som heter Göran Göransson. Ring honom och säger att vi ska köra bankrån nu. Ja, men jag kan sitta in där så jag, alltså, att inte mitt nummer syns. Jag backar. Det går inte.
också. Och E. Vi trycker på skift och E. Skift. Sitter vi i varandra. Nu svänger du för mycket. Ja, fan. Gå inte och göra det. Vet du vad? Jag tror jag är klar för idag. Jag är klar för idag. Ja. Vänta, titta här nu. Nej, men sluta. Jävlar, jag känner mig död nu. Vänta. Död? Titta här. Oj, jag måste äta. Fuck. Ja, jag känner mig klar för... Jag känner mig klar för idag, Sven. Okej. Men du får ha det så jävla bra, bästis. Ja, detsamma så. Så hörs vi imorgon. Okej, ha det gött alltså. Hejdå. Hejdå. Det är jävla ostbåge. Alltså, vad fan ska du? Oj, shit. Du är på min live, vet du. What the fuck? Nej, jag har inget. Det där ser fel ut som fan. Det ser jävligt fel ut det här. Excuse me. Åh jävlar. Alla, vad fan gör du? Nu ligger jag nere, vad fan? Ditt jävla snusko. Vadå snusko? Du måste ju hjärt- och lungräddning nu. Vänta. Här, nu ska jag sova här. Inte här, här. I den här busken. Okej. Okay. Ska vi se. Åh oh, nej, fel. Ska vi se här. Vad gör du? Har du inte håll i luften? Nu har jag gått förbi då. Var fan är den då? Det kommer dina kontakt, mina kontakter antagligen. Åh oh, nej, nu kommer någon. Någon som kom. Fuck. Jesus, du snusar mig i ansikt. Ah, ja. Du, vet hur många som har kollat på min live idag? Nej. 7 pers och 32 minuter totalt. Hur fan gör du det där? Sitter ni? Hur? Mannen. Missa mig. Hur? Åh jävlar. Jag måste in på emotes. Vilken knapp är det? Ett F3. F3. Och sen då? Emotes och sen... Okej, okay, hallå? Nej, Sven? Okej. Okay. Sven, sluta. Han har ett flygplan. Ja, han larvar sig. Han har en hjärnskada. Ibland så kan han ha en hjärnskada. Och jag har inte den så kunna slå han ibland. Vadå, fick han en ADHD-kick nu eller? Jag har ADHD, han har en hjärnskada. Hopp, han har varit normal hittills eller vad? En här flygplan. Just nu så tror jag han... Så jag ska se om han behöver en sträckning på ryggen. Slå mig. Jag lämnar er och fortsätter med vad ni gör. Slå mig. Ja, jag ska iväg. Hej då. Slå mig. Hej då. Slå igen. Tack. Tack. Vänta, att jag ska ha det normalt igen. Hur fan gör man det då?
Nej, du måste på F3 cancel emote, precis under emotes. Cancel emote. Oh, fuck. Du, kan jag få hans nummer förresten? Du får skriva. Ja, men vad fan får du skriva? Skriv bara på sms. Jag ringer. Honom. Ja, ska du säga mitt nummer till honom då? Ja, vänta. Vänta då. Jag ska få ta upp numret. Det verkar inte vara han. Bob. Jaha. Ja, jag har inte han. Det är inte han. Han var ju trevlig. Ja, Bob. Det var ja. Inte han. Okej. Okay. Ja. Det var inte han. What the fuck? Annonser? Nej, men jag ska stänga av dem. Okej, okay. Det var så gött då. Det är inga polis längre. Nej. Hur är du ute då? Ja? Du gick ut. Jag gick ut. Ja, vad roligt det var alltså. Nu var det. Var det så gött alltså? Då hörs vi. Ja, ta det lugnt. Alltså, den. Ja, hej då. Hej då.